Kanske jag drar. Hello everyone and welcome to tonight's stream that turned out a little later than it was supposed to die. And today we are playing, it's the end of the week, which is what? Well, it's the meme, fuck's sake, I can't even say it myself. He's retarded. Yep. Shut up. And here we have my friend, because today we are playing, it's Meme Team Dream Stream, where we have multiplayer, we are playing with friends. Yeah, that's right. That's my schedule, and today, the chosen game as of today is League of Legends, which was asked for by my friend that I am playing with now. Would you like to introduce yourself? Yes, my name is Meme, and I welcome to Behind the Meme. Shut up. Okay, I have no idea how to play this character. Yeah, just face roll and you'll probably win, I guess. I don't know. What button is the shop now again? P, I think, yeah. You can press right there, like with your mouse. Yeah. I'm fucking high or something. Jesus Christ. That's why Jesus Christ is my... What? Every day, bro. Yeah, let's rock. I gotta learn how to play Ahri. Oh my god, these guys. This is not Ahri. Is this Ahri? Yeah, that's Ahri. Yeah, thank fuck. I don't wanna say the wrong name, that would be like so embarrassing. Girls. I gotta check something quickly. And there we go. And click. And there we go. Oh my god, such sassy voice. Yeah, I don't know English. Hey, careful in the tower. Yeah, you're pretty dead. Oops. Shit. Well, I'm useless. Nope. I am so not used to this game. Yeah, I'm pretty rusty. Oh, I can't get up at it. Shit. Sorry if I suck. I have no idea what button and everything means. Nobody. What the fuck is the fucking shop button? There we go. Oh my god, I'm so dead. Nah. I died. You died dead. I died dead. Oh no. Oh no. Oh no, I died dead. I have 120 FPS in a bullshit game like this. And I'm streaming. So my PC got updated, so that's no noise. That's noise. Remington, go buy items, moron. Don't you trust me? No, I do not.
Yeah, I'm watching your stream right now. I'm watching your stream. Pokemon Ninetales, but not really. 8 tower damage. Fucking dead again. Remember to stay out of turf range. Yeah, but fucking fret. Yeah. I approve his name though. It's nice. Skulle du göra en sån där nomination till den där muppen? Muppen? Ja, den där streamen, den andra. Vem? Va? Han som du sa förr. Va? Vad fan? Ja, men. Jaha. Han streamar inte så där. Nej. Oh, this saga. Well, that's pretty shit. Now I got one viewer. I have no idea who it is. It's me. Okay. That's okay. We can take a sense that you know I call up shooting this thing. Yeah. Ja, men du var inte inne förr. Nej. Du sa, jag är inne. Det kommer bakom oss. Oh shit! I didn't know what to say. I'm on the mind. I have zero HP. Ow. I'm pretty dead as well. Nah, help me dance and do this. No, he got me. Aww. Oh, hello. Oh, I think I got köp bättre en hook. Den där röda grön som jag hoppar. En vad då? Ruby crystal. Du kan söka där uppe. Ruby crystal. Den är typ rosa. Den, ja, det syns som en typ läppar. Du kan bygga Leander's Torment. Det är typ så här. Det är typ en mask. Mm. Why am I so shit at this game? Alltså du är bättre än typ Adam Johansson. Nej. Jo. Va? Han har ett account som heter Twins Penguin, let's go. är han ens bra? Nej. Nej, han är sämst. Jag hade jättemånga viewers igår. Vadå? Jag hade typ 7 viewers igår. Nice. Bara att sitta och köra bara nörda Mirror's Edge. Vad heter den där nu igen? Typ Trickmaster eller Card? Twisted Fate. Akta, ut i tower, ut i tower. Ja. Ja, det gick inte. Men åh! Jag hatar det där. Jag ser inte bergen, jag vet inte hur stor den är. Alltså, den är typ... Nu är det död av någon, känner jag. Men jag har inte dödat någon än, för jag är värdelös på detta spel. Alltså, jag vill döda honom. Jag tror inte jag kan döda honom. Lol. Mm. Jag ska dra en gammal kassaskan, så i busken vänta på att han kommer. Haunting guys. Ja, ah, precis. Den Amplifying tome. Och 20 ability power. Ska Ari ha ability power? Ja. Ja. Ah. Och typ, ja, hon ska bygga mest av bara. Men var det jag vanligtvis spelade som förr, som är... Ash. Ja, just det. Hon ska inte ha ability power, har jag för mig. Men hon ska bygga attack damage. Mm. Om du blir låg så kan du klicka F. Och få lite energi. Ja. No, it's not. Oh fuck, Twisted Fate.
I'm on my way. I'm on my way. You can bait. You can bait to Reno. Oh shit! Look at that, dudes. We didn't kill him. Nice. We gotta kill dudes. Yo, I killed. Yeah. Yeah. We got the kid. We can look at some other aspect, huh? Nice. So we do kill them. I kill. I KS all time. Yes. The tower range. No, look at this dude. Ow. Shit. What? Why the fuck did you do that? He's chasing me, lads. Ich fucking... Yash, man. Oh my god, I got it. Ugh. Gary hashtag 9 tears from Pokemon. I stole this jungle monster. Let's go. Gary hashtag secretly Pokemon. I mean, give it 9 tails, see, liksom. Yes. Then it beef it as fuck. A One Piece, bro. One Piece? Fråga inte mig, jag kollar inte på mainstream anime. Oh my god, that's not a mainstream. I don't think at least. Nej, det är inte random. Jag vet inte vad det är. Jag kan charma mot sådana. Om du charmar någon, då kan du säkert inte röra på sig. Det är typ stun. Typ. Fast de går mot dig långsamt. Ah. Så det är bättre än stun. Same as to be careful. Jesus Christ. Look at this dude. Bye bye, dudes. Shit. Yeah. Jag har någon jävla dash. Jaha. Ja, det är din ultimate. Det funkar hela tiden. Nej, det, du har tre dashes. Sen liksom har du ingen mer på typ en minut. Oj. Ja. Och den är ram och så. Waste, alltså, ja, det var en waste, men jag ville se vad jag gjorde. Oh no, I'm so dead right now. Oh no, spring. Help for recall. I don't mean to recall that. Oh, how did that match? Oh my, vad morsin deir! Sådär ja. Unique passive, Eyes of Pain, plus 15% magic penetration, sweet. Fucking sweet, man. Oh, nice, du har det. Du kan du. Nice. Bra att jag har den. Den är sweet. My arms smell like onion. Ja. Den. Kolla död, den här finns det fint där. Det här mer attack speed, så. An enemy has been slain. Oh, man.
has been slain. An anime has been slain. Nay! Aww. Anime. Sad face. Jag gillar hur det är så svårt som bottar, för vi är så värdelösa på det här spelet. Men Airy, hashtag beautiful. Mm, hon är jättediva. Hon är jättevadå? Diva, alltså i alla fall på ett av hennes skins, så hennes coach är jättediva. Så hon bara... Ja... Oh my god. Ow. Wrecked. House smash. You're the lirar alltid botlane. Jag är så bot. Oh. Salty Superbowl. Superbowl. Okay. Superbowl. Salty Superbowl. I definitely approve. Approve. Yes. Yes. It's very nice. It's very nice. He was not very tank. It's very ya boy. How is something ya boy? Well, Google. Where did the dude that run somewhere? I cannot find him. Dude that. Let me see. The baby driver också. Den filmen är bra. Mm, jag vet. Har du sett Baby Driver? Ja, det är klart. Den är fan så bra. Den är swag. Ja, men han är så cool. Bara, ah, jag hörselskada. Ah, jag är på musik. Det är liksom jag, fast utan hörselskada. I tar det. Ja, precis alltså. Du är typ 11 000 kills. Du har 10 kills. Varför är jag så dålig? Jag har många fler timmar lika. Jag har 7 assist. Det är bra. Och så dog jag på 3 sekunder. Av jävla... Vad heter den nu igen? Timo. Ja, fucking Timo. Så jävla jobbig. Oh my god, it's a wonderful surprise. Ingen vill kolla på... Oj, feknapp. Är det som streamar? Är det som kollar det? Nej. En. Jag. Ja, precis. On my way to bot lane. Jag vill dö. Me too. Bilbo's wagons. Tell me your secret. I'm burning with sunshine. Maybe forever. We're in a storm.
Pillow talk. Va? Hej. Det är bästa jag kan göra. Jag älskar att göra sådär. Det är typ as cute tiny liksom liten tjej bara moan bara. Oh my god. Kill the dudes. Oh my god. What? Han blev ägd av dig. Han hade skitmycket damage. Bra. Jävla fox, så jävla cute. Jag dör. Mm. No, I'm fast as fuck, nigga. That's racist! No, it's not. I don't give a shit. You're looking at the stream. Oops. That's the point. Men, åh, Mongo! Jag vill ju döda honom. Oh, you're dead, boys. Men, igen! Jag har dött 10 gånger. Jag har dött 7. Jag har 0 kills. Jag blir KS'ad 24/7. Den där jävla... Den där talen är 24/7. Den där jävla Sally Super har fucking 17 assists. Jävla hög level du är då. Jag är vad gör vi här? Ja, det kan hända. Thank you.
så mycket skit som händer så jag ser knappt mig själv. I'm dying, literally. I'm literally dying. No, literally. Du tog. Jaha! Folk sitter och recallar här. Det är också det. Nej, fitta. Run, lads, run. Ja, jag är fad. Jag skulle. Ja, jag är så här. Vet du? Du använder din kyl i alla fall, det är framsteg alltså. Ja. Ja, du tryckte på knapp framsteg. Jag tror att bara 20 år, han är nummer 10. Han har 12 form. Vem? Bara 20 år. Vad känner du så här då? Han är mer AFK än vad du har varit. Det ska jaha, nej. Grand God. Hur fan ser man farm? Tab. Det står att jag har 159. Det är så. Vi som är farm. Aha, jag har 17. Vad är det, typ pengar gain per sekund eller vad? Nej, det är minions. Alltså hur många minions det är bland. Mhm. Vad fan vad du håller på då? Du kan inte ta det lite lugnt va? Nej. I mean, why should I take it little shit? I don't know. Oh my god. Oh my one ocean day. Double kill. Shut down. Nu har jag liv, typ 1800. Jag ska göra armor som ger mig liv, så att ta alltså. Jävlar vad jag springer! Fast as fuck, nigga. Jag har städat på mitt skrivbord idag, så jag har allting fiddlat runt. Så jag har laptopen till höger, stora skärmen i mitten och sen lilla skärmen till vänster. Nice. Har du Streamlabs eller nej, så heter det. Har du streamen på andra skärmen? Alltså jag ser ju YouTube. Om någon skriver någonting. Jag hade så igår, fast jag hade inte ändrat igår. Jag fixar det idag, i morse. Jag mördar nästan den här jäveln. Spring, du tar det här. Det kommer. Nice. Jag sitter och dör här. Jag kör recall för att få lite liv. Jag dog. Again. Jag dog 10 gånger. Jag dog nästan lika många som det. Så där är fullt liv. Nice. Gör en sån där. Och sen tar vi och sparar ihop lite pengar. Så. Don't you trust me? Jävla vad fucking wife! Don't you trust me? Oh my god. Alright. Alltså jag var nära på att mörda någon. I did it. Va? Min damage inser in.
Det är så min ultimate gör. 750 plus 162 plus 1700 damage. Det är ju 3000 där. Alltså om man tjänar en kul. Ah, kul! Jävla Twisted Fate. Katrin is on the way, is on the way, is on the way. Men jag är död! Du bara, jaha! Jävla Twisted Fate, bara mörda. Vad är det här för jävla salty soup bone? Jag är ett saltsoppben. Best name ever. Salty soup bone, no lad. So I hoped on that train it did not come. I kept thinking about the green grass and missing my home. Okay. There you learn. Yeah. That's right. Vad händer? Vad tid det här gamet tog då? En halvtimme hela tiden. Det är ganska normalt. Ja. Värdelös stream det här var. Det är ingen som kollar. Bad life. Do that! Any man no. Ja. Nej! Jag var så close. Killstilan mig också nu. Jag länkade streamen i Discord, eller så nu kommer det en massa viewers. Nu kommer det jag hoppas att det händer. Ja, precis. Han kommer förstöra mitt liv. Bara pay pedofilen och grejer. Men typ. Kommer dina viewer? Nej. Ja, två tittare! Ja, jag ser bara en. Två viewers, let's go. Jag gör dina estimated monthly earnings till 0 dollar till 0 dollar. Ja men vafan. Feels sad. Estimated monthly earnings, var ser du det? Det här är såhär social feed. Det är social feed som plugin. Jaha. LOL. XD. Tell me a secret, I'm burning with sunshine. Maybe forever, maybe to star. Dörr. Fan vad AIDS eller så röst låter ibland. Tell me a secret. Nej, inte Aris, utan det är alla... Nej, jag har två viewers. Hej, viewer. Hello, viewer. Probably Swedish, but who gives a fuck? I have a green ball of death. Vem är där? Du är 60 Simon, du är 60. Vem fan är det? Jag drar åt helvete heter han. Du måste ha typ Jakob eller vad? Ja. Jag vet inte. Nej, det är Lennart Blad. Pedofilen Blad. Du donerar mot den här skithemsidan. Ja, det är Svante. Du donerar ingenting. Jag har inga donationsgrejer, jag vet inte vad man... Alltså, hej. Se vad det är. Lennart Blad. Det är jag på 100%. Ja, det är 100%. Ja, de sitter till mig. Fan! Jag sitter där och pratar. Ni menar inte att jag ska mörda dig. Nej, det ska ta sig. Vad är det här för skit? Nu vill jag dö. Va? Nej. Jo, kanske. Vem vet? Oh. Simon blir lite uppspelad med små viewers. Ja, precis. Ville donera. Jag har inget doneringsshit. Du kan swisha honom att 072-739-6832. Ja. Kan du mitt nummer utan till? Jag sa mitt nummer, svara!
feels bad, man. Men fixa då! How the fuck did you jump that? Men jag tog en sån planta. Ja men åh! Mongo. Bilda ner 0,01! Shot wizard fate. Helvete! Alltså Twisted Fate mörar mig så jävla hårt. Mm, kanske förlåt. Vad är det känd? Vad är det känd som skjuter dig hårt? Får jag med på nästa stream? Ja. Det är nästa vecka. Eller så kan du hoppa in efter den här matchen. För det här är friendplay. Friendplay. 4 pers, kolla nu! Ja, det är Svante, Elin, det är jag och det är Jakob, det lovar jag. Jävlar! Tack, babe! Oh, gud vad gay. Jag tror att han snackar med mig. Eller jag kunde snacka med mig. Åh, Nilsson triggerbot. Det är för jävla mongo skit. Nu ska jag se här. Clickety clickety fuck my lifey. Ja, nu vann vi. Och Bushki. Hashtag 3 FPS. Nu är skärmen svart, bara för att... Den rekordar inte gamet nu, så... GGC. Liksom, åh, ego boost. Honor a teammate. No thanks. Ska du inte honra mig? Ja. Oj. Teamplay friendly. GG. GG love heart. Åh. Jag är inne. Och jag fick en world championship icon. Fucking sweet. Congratulations on reaching level 5. You will lock champion master each, one master point, one new room, start hexa crafting and chat rooms. Hey, blir det level 5 då? Ja. Det är jag. Vad kostar Airy nu igen? 6 och 3. Eller 4 och 8 kanske. Han heter Lulmokol. Så vad heter det på LOL? Jo, du måste fixa ett fönster för klienten. 4 och 8. Ja, men fan, vänta. Simon kan inte köra draft, för han har varit 4 chapters. Ja. Så han får göra något. Fönsterkälla. Möjlig fönster. Fönster dit måste man. Jesus Christ. Oh my god! Nu är den bra. Nej, nu är det hemskt att vänta. Joina oss nerds. Vem är Kalipros? Men Jakob Simon inte har 7 champions, han inte kör draft. Nej. Nej. Det är såhär. Barnslakt. Wow! Varför blev jag kickad? Jag vet inte. Hacksir. Hacks. Crazy normal game. XDD. Lord in a bush. Jag är en härskare i en buska, ja. Lord in a bush. Nu har jag inte skvart en sån förledning, men det kommer sin vart. Meme dream, dream dream. Ja. Alla tar samma icon. Vänta, alla tar words icon. Ända till words icon. Vad the fuck do I do? There we go. Nice. Elin ska få Elin. Oj. Vem fan är Elin? Läs in, lämna. Oj. Jag kickade honom. Eller Elin. Hon typ dampar bara, åh, du suger. Jakob, ta World's Icon. Ja! Det är som joinar DC. Nej!
Nej, det är inte. Där är fem friend play. Eller då måste jag också göra det. Ja, ska vi går med i samma server. Mm. Jag går bort en. Men varför låter alla dina kompisar precis likadant? You make me want to kill myself. Yes. Jag känner igen den här rösten så jävla. Alltså jag bara. Bröd. Va? Ja, det måste ju vara din tvillingbror. Nej. Och det är så hårt med någonsin. Herregud. Vad är jag för något? Vad spelar jag? Du är en kvinna IRL. En människa. I hope. Otherwise I'm wrong. Did you just assume my gender? Oj, vilken absolut inte avdankad meme alltså. Hej, absolut inte. Vill du gå med eller? Jag går bort. Jag är ju support. Okej, fine. Jag fick honom att börja. Han är level 5 så jag antar att han inte gör det. Jag är en noob. Det är lugnt allihopa här, så det är lugnt. Du vill gilla det här som är MMA. Jag gillar allt. Såg ni att jag sa att vi skulle heta Jesse som våran tag? Jesse? Jakob, Elin, Svante och Emil. Nej men gud vad tönt. Men det blir 2S. Det blir 2S för att Simon. Oj, Simon. Nu är Simon med i klubben också. Yeah boy. Vi måste fostra Simon som ADC så han kan fylla. GG, jag drar. Jag vill dö. XG. Wow. Vems mick dog? Annars. Det var nog min. Ja, okej. Okay. Det är nice. Åh, gud. Aj. Och jag möter en Ari mid. Ari. Jakob, deras young har ingen keys som skriver ut. Ja. Jag älskar att köra med den här lämnen var. Oh, oj, oh. Brand Warlord. Oh. Ja. Jag har en Brand Warlord också. Support Brandon. What the fuck? Åh, nej. Jag vill... självmord. Oj, jag tror jag tog fel mest just nu. Oh, ja. Furry. Ja, det är betydligt mycket bättre än andra saker. Hashtag I don't know this game. Kind of. But, you know, Simon körde Warmonds Liadris Torment Mobility Boots. Nej, men jag såg det, jag kollade på hans screen. Cringe! Vi länkar streamen efter så här game, så här, alla game vi kör. Vi skulle ju börja länka Discord, vi skulle börja länka våran Discord också, vad fan hände med det? Ja, men jag glömde bara. Vem tappar ner golvet? Jag tappar min fidget spinner. Du är jävla autism! Nu måste jag gå på tillbaka. Okej. Okay. Ska det ta 50 år då? Wow. World Wildlife. Det är väl något jävla online tournament. Ska se. Simon, om inte du får en pentakill inom 10 minuter hem också så att det är inte fansen. Okej. Men då polisanmäler jag dig. För att du vet att det var jag. Därför att jag satt upp en kamera i så fall. Och jag tänker om jag tar ner kameran först. Men den sitter inne i mitt hus. Ja, jag tänker om jag bryter mig i ditt hus. Så det är ju jävligt onödigt alltså. Fönstret. Det kan man tycka. Det är inte så.
Men alla är ju hemma och alla kommer ju typ höra det, så kommer man mörda det hemma. Nej, Simon är nu 5 så typ second time Arik. Det därför jag vill att jag skulle gå bort innan så att du kunde gå mitt name, men... Men säg vad... Jag trodde du har sagt till mig att jag kunde gå av sig. Jag är glad på var jag står nu, eller? Vill du att du ska stå här? Gå mitt, jag kan fortfarande gå bort om du vill. Jag kan gå mitt. Så här, bara gå in i blueboxen och stå i den. Men nu spelar ingen roll, för nu är jag ranged, så att vad fan, jag skiter i... Ja, men jag tar mitten då. Jag får huvudet. Okej, allt. Om jag är med Lee så är det lite jobbigt, bara. Streamar den här killen fortfarande förresten? Simon, ja. Ja, han streamar nu. Ja. Härligt. Härligt. Han har två tittare. Ja. Han fick sju viewers igår. Oh my god. Oh, holy shit. Det var roligt ändå. Hej mina vänner, vi har så här som tittar på... Alla mina fans som tittar på streamen. Va? Sitter han också och streamar? Det där är Jakob. Jaha. Ja, men jag kan inte Jakobs jävla mögnamn på YouTube eller stream. Hela mina fans som tittar på streamen. Jag vill ta självmord. De skulle skriva så i League-chatten. Backa. Ja, men jag menar om man har en egen stream, skriver man inte i League-chatten. Jag är självmordsbenägen just nu. Elin, har du kul? Nej. Jag har väldigt kul. Ja, jag har en lulig support. Alltså Elin, om du går mid så ska inte du köpa Ancient Song. Nej, men vi sa ju när jag hade kommit ut på lane att jag skulle gå mid. Ja, okej. Det var ju bra. Annars hade jag tappat mig också. Simon är skön, Kis. Va? Jag som Simon är på en keys. Keys? Men vid tak? Hur går det med vid tak? Är de fortfarande 11 år eller? Nja. Change that around a bit. Jävla minions då. Så, level up. Så, bra, yeah. Flyr lite smått, och sen W. Mörda cancerbarn i eldslågor. Nu går vi in på den här sidan, tror jag. Åh, jag känner mig så jävla bra inombords. Nej, not really. Were you too energetic about life? Elin, du har faktiskt anledning att vara den här. Simon, aj. Jag tror jag skulle höra Jakob. Alltså Elin, när du KS här, då tänker inte jag hjälpa dig. Elin, det är lugnt. Vissa gånger bland så drömmer jag att ni går. När du KS här, då tänker inte jag hjälpa dig. Då jävlar, då är det rage moment unlocked. Åh, helvete. Var är så här? Åh, helvete. Fan. Jag kommer också, hello. Åh oh, nej. Hello. Ja, jag måste gå, men du får gärna få data från innan. That escalated quickly. Alltså, nej, han får fan rätt på min röd. Det känns som att jag blöder i mun. Det kan vara att du skriker så mycket, jag vet inte. Jag skriker inte. Jag tänker sänka lite distan, för du har... Ja, jag har redan sänkt. Ja, men... Jag sitter typ en halv mil ifrån micken. Jag kan inte, det är mot 50 sekunder. Haha, käften! Oh god, nu man är svensk-engelsk. I speak in England. Haha. Despacito bomb. Eller vad fan heter du? Kärring, jävla bög! Oj, vilka ord. Så den ska jag använda till sådana här ord här. Va? Men Simon är lite underliggande. Detta är mainstream. Det är heliga människor. Vem fan bryr sig om vad man snackar om i dagens läge? Jag kallar min lärare för en jävla idiot särbög fan. Okej, okay. Det här är inte över gränsen. Jag var sarkastisk. Det här, men du är ju fan väck i
Och det säger du nu? Alltså jag är ju ganska imponerad, det tog 3 minuter för dig att inse att Simon var där. Det brukar liksom ta typ 20 sekunder så bara okej, han är såhär. Det är inte, inte mitt fel att doktorn sa att jag hade hjärnskada när jag föddes. Ja, det var någon sån jävla grej att jag kanske skulle ha en hjärnskada. Ja, för det fick du definitivt. Ja. Jag menar, jag är mig själv jämfört med resten av världen som alltid ligger inom någon jävla barriär och typ suger av varandra, vad fan de nu gör. Det är så jävla typiskt. Nu trycker jag på fel knapp. Det är så jävla... Alltså... Var är min jugglare? Okej. Nu tar vi det lugnt här. Ska jag säga? Jax 4 times stop. Stop AFK. Yes. Ja, kom AFK. Yes, yes. Åh. Oh. Emil, jag gillar inte dig. Men jag gillar inte dig. I feel like a fucking tricknibba. Alltså Elin, du ska inte sälja Ancient Coin och köpa Frostfang. Oh. Vad är det som händer? Och nu ska du inte backa och köpa det igen. Låt det bara vara så. Nej, du ska inte sälja Frostfang och köpa Ancient Coin nu, okej, snälla. Förvånad om man gjorde det. Det här är så löjligt. Men jag kan väl ändå köra de spöken om jag vill. Ja, då kan jag köra. Det är ändå helt okej. Barnslakt, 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 barnslakt. Är det Einar som sitter med? Jag gillar att vara Charman Ari. Alltså, känns som en Jack. Fan! Ja, jag vet, jag känner fan lite fan. Jag blir alldeles varm om hjärtat. When you're close as fuck, what you try, when you try so hard, but you're close as fuck. Fy fan vad du har fint där. Men han är level 5 och han kör mot honom som inte 25. He is not much now. Jag är sämst. Jag vill fucking skjuta mig själv med en jävla... Vad finns det för variation på saker man kan skjuta sig själv med? Det är golvmått, äpple... Slangbälla tycker jag du ska skjuta. Den var bra. Den var påhittig. Ja, men det var lite jävligt. Liksom inte ha uppfinningstid. Av alla grejer, slangbälla. Alltså! Okej, alltså nu, nej, Jakob. Raid. Jag ska ganska 5 gånger. Han lägger bort den en gång också. Run! Ah, jag vill våldta mig själv. Och på något sätt är Jax en dag vid level 1. Om man gankar så missar inte att farma. Ja, gank får man ju mindre levels på än att farma. Ja, det är Jax. Japp. Vem fan är det som sjunger? Din mamma. Nej, dörren är stängd. Vem fan är det så ljust? Jävla hör. Jävla lampor utanför dörren. Hej, är det en vän? Genius.
Simon, gå fram och döda honom. Vi ska göra tank till snabb och så har fullt liv. Go, Simon. DS. Ja, bra, nice. Ah, oh, close. Jakob kommer KS. Det där är KS, Jakob. Det där är riktig jävla KS. Ja, så kommer inte du att gå på mig. Det här är så där spel som förstör vänskapen. Alltså det är helt sjukt. Det är helt jävla galet och Jakob har fortfarande inte jankat mig. Alltså, det är fan underbart. Det här är ett sånt här spel som förstör vänskaper. Jag vet, visst är det. Hashtag not gay. Jag fick en kill så det är lugnt. Det var värt. No. No homo. Vi har ingen ADC så jag skulle inte rekommendera det, men... gör det då, för alltså, det är... Vad fan är det här för jävla mupp? Men vi ser sitter och mördar sköldpaddor med en jävla stenbumling. Det är jag. Vem skulle annars vara? Jakobs fritidsintresse. Mörda sköldpaddor med en stenbumling. Stenbumling, det är inte så länge. Nej, men nu är jag död igen, vad är det här? Ja, men står man och tankar kring oss. Ja, men förlåt då. Förlåt för att jag... Det är inte lätt när man är lite beroende. Ja, jag har inte tid att bry mig om att man ska vara bra idiot eller smart. Det enda jag vill göra med livet är att ta självmord. Det var 35 gånger jag sagt 20 minuter nu. Ja. I var ett average att vill jag ta självmord. 1,2 gånger per minut. 1,2 gånger. Du vet, jag började säga sen så bara avbröts jag. Ja, men om det kommer så kan vi ta det. Ja, jag har ult om 15. Vänta, 15. Om 25. Wait, okay, wait, 10. Nu kommer jag, jag är ulti en 5. Åh, jävla vilken land. Åh gud vad räcker nu. Oj, här, där kommer de i rymden. Oj, holy moly, nej gör det inte, alla är där. Alla är mitt. Jack är bra. Jack är asbra. Va? Ja, inte nu, sen. Dörren, jag skriker, stäng dörren och... Hashtag nu, brillebrorsan vill spela LOL. Varför hashtag? Jo, jag vet inte. Nilssons lillebrorsa vill spela. LOL. Kom igen, kör. Kör Jakob. Nice. Vi kör. Ah, nice. Double kill. Nice. Ja, nu kan vi göra Dragon. Det är nice. Ingen tar Dragon. Kom, Emil. Emil, kom. Ja, jag smite om 15. Vänta, stala lite grann. Det är lugnt. Jag junglar ner. Jag junglar ner. Vad sa du Nilsson? Jag längre. Simon får under lappen. Börjar alla runt på sina armen. Ja. I sin lilla spelhörna i utkanten av YouTube. Fan vilken clownfjäs det här är. Jag vet. Simon spring! Jag höll på. Emil, vad gör du? Åh, oh, nice. Simon, vad gör du? Ja, jag dör. Han kommer på trippel. Nej, ja. Vilket där förstod jag. Ja, jag är bäst. Jag blir bara campad där. Är du bäst? Blir ett campad av Jax i toppen. Jag vill själv, va?
Ja, det där var den där point 2 gånger. Det behöver ju inte fråga vart du har varit. Du har ju varit under tornet. Simon, ja. Va? Nej, jag har varit kallad jättemycket stenbumling. Stenbumling. Perfekt jävla ord. Det pretty much describes Simons existence. En stenbumling. En stenbumling. Jag är en stenbumling. Mitt liv består av en stenbumling. My life is a stenbumling. Det var det sämsta låten jag någonsin hört i hela mitt liv. Ditt liv är en sämsta låten jag någonsin hört i hela mitt liv. Ja. Och det är en hörn. Ultar du precis för att ta. Nej. Jag bara press everything I have. Men jalla killstil mongo. Nej bror, det är actually you. Alltså är du en... Jag vill köra. Ja, det är du som är exakt samma som igår. Nej, gör du en AD? Nej, AP, okay, jag sa fel alltså. Nilsson, hashtag everyday killstil. I am fine, I have with my... Kör va? Oh. Elin. Jag har ingen mana. Nice. Alltså jag har inte en enda kill, men jag har typ... Nu har jag 6 assist sådär, ja. Det är bra, Simon, du är inte helt ut. Jo, det är jag. Jag sitter och... Rico. Jag tycker att jag inte skulle lätta på Kiva. Ja, men han är ju hela kvot sig själv, han roast i sig själv. Ja. Nej. Han är ett litet barn som inte kan ta förelämpning. Nej, jag skojar. Jag driver. Jag känner mig... Just drive with you, Simon. Självmordsbenägen. Ja, där kom det. 38 gånger eller någonting. Alla ska ju stå bredvid oss. Man ska man tanka mot allt. Och bara dör. Och sen bara vinner man. Exakt som man spelar. Hur gammal är du? Det är du. Googla. Eller gissa en gång. Gissa tre gånger. Nästan en grej. Först såg du där det. Alltså det låter som att du precis har kommit in på tror... Ursäkta! Jag får höra att jag har mörk röst. Du har en ganska stal jämn röst. Hej, Daiva, kör på Jakob. Jag var jävligt lätt slem i halsen dock, jag vet inte varför. Men du kanske är 15, 16? 15. Jag går i samma klass som Nilsson, hashtag. Epic stalking. Possibilities. Han är jättekonstig. Han är bra på matte dock, det är också. Det är random facts. Ja. Jag är typ den enda som faktiskt kan matte. Förutom Nilsson, smått. Såg ni vilken min tjockt gjorde på henne? Ja, har inte med en smitt. Men gå inte mot mig! Fan. Fick ju asmycket skit. Jag har inte ner... När du har ulting på dig, men... Kan du inte gå emot ditt lag? Va? Var det Jakob? Du trodde snacka om Simon. Var det jag? Jakob, när du har bränt ulti på dig, då kan du inte gå... Jaha, jag trodde du snackade om mig som en sån här. Oh my god. Jag har gått en annan tur att jag är dött, eller va? Jag förstår inte var jag annars skulle gå. Magaloud. Ja, alltså Elin, ingen dog, okej? Okay? Så att jag tycker att Jakob... Skulle jag gått in här, eller? Men jag dog. Ja, Simon dog. Ja, det är bra att sacrificea mig själv istället för att göra så att ingen av oss dör. Men jag dog. Bra, jag tänker på det nästa gång. Jag tror jag ska kunna suicida först innan vi fattar så jag dör. Ska du suicida? Jag ska ta självmord. Du kunde ju inte bara flashat över väggen eller någonting. Ja. Fast dog du eller? Nej, Simon dog. Alltså, mina känslor dog.
No one cares about me. Okej, okay, jag tror att det räknas som att jag, Jakob vann argumentet. Nej! Alltså, varför ligger du i? Om man måste säga, mina känslor dog. Ja, men okej, okay, alla fattade det. Var du tvungen att poängtera att jag hade fel igen? Jag tyckte det var lite kul bara. Okej, okay, det är fruktansvärt tråkigt. Och jag tyckte också det var roligt smått. Det är Nilsson går därför bort. Nu ska det här mongot dö i cancer. Fan! Elin kom igår. Elin kom igår. Jim, vad du sa. Nu försöker vi i alla fall. Är det en bulle du har? Det är en sån där Parol-bulle. Va? Ja, men fuck, gud, det låter som min syrra. Åh, nej. Det låter som min syrra. För typ 10 år sedan. 3 eller 10? Nej, jag sa 10 men jag tänkte säga 5. Typ 5 år sedan snackade min syrra sådär. Alltså, I'm literally dying of cancer. Jag fucking hoppa på honom då. Alla var ju topp, så ni kan väl typ ta Drake. Du dog, Svante. Ja, kan ni ta Drake? Alla är topp. Surrade, surrade. Okej, bra, bra, bra. Gå för Dragon. Nej, nu vann vi. Det gick ju skitbra, Simon Carrey. Nej, men jag mår så jävla dåligt nu att du skulle poängtera. Ja, men han mår så jävla. Vänta, vänta, jag håller också Simon. Alla håller Simon bara. Jag kan ha så här, 5, han går lite på 103 när han blev 6. Jag tänker inte ångra någon det här gamet. Vad har jag gjort? Jag har inte gjort någonting. Nej fan, ingen ska undra mig, jag är värdelös. Ja men hallå BB, jag kommer typ så här 5 minuter. Jag ska måste fixa. Start lite. Jag tyckte att vem fan är vem? Vem är vem? Vem är jag är jag. Ja men Simon, ja. Jag är Jakob. Ja men vad fan heter ni på LOL? Jag har glömt. Jag heter RPA Festivala. Ja, ah, okej. Okay. Då är det... den... Och grillen är Calypso. Calypso... Jag vet att... ja, jackan är den till vänster. Jackan är unaffectionate. Vem fan är grillen? Jävla namn, grillen. Jag har aldrig hört det uttrycket förut. Ja, men för helvete. Åh, vad heter du då? Helvete. Jag heter Grillen. Ja, oh, det är ju inte mitt riktiga namn. Det är ju ett slang för girl. Jaha, ja. Ah! Jag är så jävla... Jag orkar inte, jag... Jag är så... Så när jag sa såhär, då har du väl hört det, för du att du har hört namnet. Nej. Jag har inget jävla som har sagt grill. Vem fan säger grillen? Jag dör. Och vi tårar. Jag har hört namnet grillen. Nej, jag tänkte på en grill, typ så här barbecue skit. Men vad fan? Emil, jag kan berätta för dig. Det här in på din. Ja. Det är streaming every day, bro. Svantes också här bara. Alltså menar sånt som så här av grillen, det är ju och Simon bara, vad fan är det för namn? Okej, okay, alla som inte Oscar, jag kan förklara. Ja. Så ja, men vadå, har du aldrig hört det uttrycket för grillen? Och Simon så här bara, jo men jag har det här. Och sen lite senare så bara så, men vad fan är det för namn egentligen? Och vi bara såhär, alltså, du vet att grill är slang för girl, va? Och så han hade innan sagt såhär ja till att grillen var ett namn. Och
Vaaaaaa! Okej. Så bara nej, vad fan? Simma måste jag ha, jag måste simma. Okej, tack. Ja, du, jag har gjort så att du kan inte. Huvudvärk. Nej, det har jag inte. Men jag... Ja, jag ska säga så jävla tårar här. Jag bara vänta en minut. Vänta lite, jag måste springa och pissa. Jag har fått en friend request här. Festival. Yeah, boy. Yeah, boy. Åh, shit. En timme har jag suttit och streamat. Räck ut, fy fan. Men det var roligt. Vad roligt. Jag hörde typ det. Jag förstod inte uttrycket. Vem fan säger griller idag i Sverige? Jag har aldrig hört någon säga griller. Vem är sockpappet? Va? Vem är sockpappet? Sockmappet. Jag vet inte, sockpappet. Vad är sockpappet? Det är... kolla på streamen. Det är Felix. Det är Felix. Jag kolla på streamen. Ja, så är han nej. Så är Felix. Ja, jag vet inte om han kollar längre. Han kollade förr, men inte längre kanske. Eminenta jackan. Jag var bara tvungen att berätta för min familj vad jag precis fick uppleva. Åh, kul du har då! Åh, gud. Jävla fest, det är ditt hus då. Ja, hej Elin, får jag suppa den här matchen? Jag kan ju ljunga. Jag kan... Jag vill kolla någon inte med Simon. Let's go, let's go. Ja just det, Simon får gärna inte vara AC i den här matchen, bara FYI. Jag är en bättre på AC med mig. Okej, Simon går med nu, Simon går med. Ja, Simon är med dig. Ja, visst. Ah, visst! Ja, men ta det bjängt eller något. Jag ska dö. Okej, det var typ 170 gången du sa det är den här Simon, så det är learn. Alltså, kan du rekorda det där? Det var så jävla kul. Men det är ju... Ja, jag... Ja, men jag kan edita lite så jag kan posta upp det. Vad är det som är så löjliga jävla mongolid-skit? Yes, gör det. Du kan göra en sån här stream highlight och så kan det vara med. Ja. Ja. Det blir top notch. Så att jag provar att Gragas Odyssey är full AK. Och du går och skickar en token så går jag AFC. Vi kompenserar ut varandra, ja, men det blir asbra. Det var det löjligaste någonsin sett hela mitt jävla liv. Nu kör vi. Skriva topp sånt. Åh, ja. Jag är så jävla trött. Tycker allt så jävla kul. Låt mig, okay? Ja, men det är en sån grej. När man är typ trött och typ dör man av skratt. Eller så är man typ, om man blir arg, då är det liksom... Man måste uppleva någonting så här helt... Ja, det där tog fan allt mitt skratt. Alltså. Om man blir arg, då vill man typ ta självmord. Eller så typ alltså, vill man mörda någon. Roligaste på länge som jag upplevt. Fan, jag fattar inte uttrycket. Det är det som är Simon är så rolig. Han är typ så konstig. Fast han är rolig på sätt och vis. Jag är smådeps. Körsbäret på toppen var att han liksom sa ja innan. Ja. Det gör det så jävla mycket. Oh my god, original passivity. One passiver, holy. Jävlar var du laggad där, vad fan. Original skin till passiver, det är skiträr. Och jag ska köra ADC, jag ska köra APC-Gragas mot det där. Original-skin, nu kör vi. Den här skinnen kostar typ $300 om... Nice. Much nice. Åh! Oj då. Det var fresh. Ja just det, jag gillar att göra sånt där typ casually. Bara... Åh, man gör inte så... Jag får alltid höra på, åh vad äcklig och grejer, jag bara, aha. Men, gör det själv då. Du och grillen kommer komma bra överens, Katar. Fucking gud. Du och grillen. Det är så jävla AIDS-ord. Jag bara, what? Every day, bro. Hur fan menar du då? Jag liksom bara, åh. Man bara, typ spyr konstant. Jo, men lite så. Åh.
Jag gråter nästan, fy fan. Helvete. Nu står ju grillen av för basen och sover här. De är grillen i basen. Wow, jag hittade någon. Hitta den, alltså du borde nog fly. Ja! Använd din barrier. Använd din barrier. Barrier, barrier. Åh! Oh! Oh! Nej. Oh, det var nära. Ha, jäkla jävla fan. Va? Alltså jag har typ munsår och i helvete. Har du redan hunnit dött? Ja! Fy fan! Alltså, han ställde sig här uppe av någon anledning. Har du redan hunnit dött? Bästa jag måste göra stream highlights av det här skiten. Everyday bro, download the video and then edit this shit, nigga. Jag ska inte göra typ klassisk. Jag ska inte göra typ en Adam font, för han är så jävla bara, ah, jag ska ha cancer font, gay as shit. Japp, ja, men Adam har ju så jävla AIDS font. As you may notice, Simon is a lot of swear words used. You don't fucking say. springkärring! Hallå igen. Jag har en liten mekanik i nästan. Jag kuvar och sen kör lilla knockback-grej så att hon bara kan in. Det är ulting, det är ulting. Har du redan hunnit dött? Det är men du blir delig. Jag bara ändå, fucking bäst. Jo, eller jag, alltså, jag är inte, vänta. Nice. Nice fade. Det är typ bra fade. Vad har ni MS? Har du 700 MS? Jag hade 1400. Jag har typ 46. Men tryck Mongo. Så, fan, jag dog. Jag känner mig så själlös. Nej, det är fan inte. Have you ever just wanted to fucking die? Jag kompaktar. Okej, den där shiten är sweet. Sen gör man den där av den. Okej, okay, sweet. Då tar man den då. Jag är... Helvete. Du har inte känt att du borde lära Simon vad han ska bygga i dig? Nej. Jag kör lite... Experimentera. Men alltså... Har ni samma fucking minion eller karaktär igen? Okej, där rapar någon mer. Det är inte bara jag som gäller på. Simon, vad går du bort dig för? Därför att jag är hög. Ja, gå med dig. Ja. Han pokar ju typ, för det är ju värt att det får en kill på. Okej, okej. Om vi går på Lulu, är du... Om hon är ganska lag, jag har man skönt den här. Akta nu, akta. Spring. Vi kommer hända. Emil, låt mig äta. Oh my god, Eli! Fan! Fan vilken tank! Håller gubbjäveln i en tunna? Det gör det. Okej. Nej, jag är level 2. Level 3. Hon spelar kylen.
Men jag blubbar för det, det är bra. Jag fick blubba på den här killen, det kan jag inte. Varför är det så jävla inzoomat det här spelet? Ja men jag är typ maxutzoomad. Ja. Det är så jävla nära. Scrolla ut och scrolla. Ja men jag har scrollat ut max eller? Åh, Oriana, Oriana. Ja, men för helvete. Alltså då är jag. Ursäkta. Det gör ingenting att du dör, det kommer du göra. Alltså det är inte ditt fel, men kom inte på att dö. Bara håll dig till att dö på mig. Vad är det för skillnad? Men om du dör bort så feeder du dem som jag, man. Det blir inte jag som ska göra. Hon går ju för fan 3-1 alltså. Han dödade Simon 2 gånger. Should we have a top side or something? Where should we end? I have awesome boss. Oh! Outplayed, bitch. Your turret has been destroyed. Fan, vad outplayed han är. Såg du det? Nej, det såg. Det ser dåligt chans ut. Där kom. Nej, jag började vänta. Men jag måste... Du lär ju gå till det där. Jo, jag började spana lite. Jävla Airy Max, Sari Max, Sassy Max, Sassy Bitch. Fan, jag kan inte prata idag. Jaha, det var en jävla bög! Den fresh. Yeah, boy! Bonnet! Nu var det någon mer som dog här. Any pump? Never mind. Never lag. No. Oh, no. Oh, nice. Nice. Vi har typ mycket AP, alltså. Ni följer vi 6 så kan. Så länge du bara poppar en spellkik med en fusion. Varför har jag två idioter som kollar? Oj, förlåt. Nej! Så vi kan hela upp. Det är Simons bild lite guldig. Han kör full tank Ari. Vad är det guldig? Kan ni tycka till honom om han ska bita då? Okej, Simon, kör på recommended. Va? Recommended. Kör bäst recommended. Jaha, okej då. Fair enough. Alltså, sälj inte den här. Jag är level 6. Jag är inte level 6. Ska hon ha värsta ability power om bara skit? Ja. Har jag... Ugh, hur gör man en sån då? Blasting one. Nej, det är en sån här stockskit. Åh, nej. Jag kan komma bort. Jag har dock ingen upp. Jag är inte över 6 än heller. Alltså, hur lång tid tar den när jag blir över 6? Jag kan ta den där också. Jag tror jag blir över 6 också. Nej, en mil. Jag laggar. Vad har ni för wankstain internet? Wow, ofta spelkin där. Ja, EQ2. Men riktigt. Ja, fuck. Jag har inne, hon är där. Vann inte då? Och du är alla kina. Kom någon! Hallå! Herregud! Det är så stekt, alltså. Det är för långsamt. Ja, överallt. Ja, vi står och kollar lite på klockan, solar oss. Yes!
både Emil och Elin där liksom stod och snarkade. Jag sitter och levlar här. Men du stod där och bara tittade så här. Liksom så här kisade bara, dör de in igniter inte medan Johan har dödat dig. Fan! Jag satt och levla och sen kom det mög och mördade mig. Ta dem! Jag går in. Han kan ju låta dem. Nej, 20 sekunder. Men där backar lugna. Har du ut om 20 sekunder, då kör vi. Jag också. Och jag vill gärna gå 62. Ja, är det någon som är förvånad också? Jag får undra. Nej, faktiskt inte. Men snälla Svante. Jag är faktiskt förvånad att det är så lågt. Han har bara tagit gånger på 11 minuter. Va? Jag tror att han är bra, men du vet det här. Vi kan ta honom. Vänta, va? Simon, kom inte bort. Nej, men jag klickade fel. Nice. 12 minuters surrender. Ja, jag tror nog det kan bli så faktiskt. Ska vi bara öppna botten? You guys decide. Nej, men det kan surra. Alla är med här och... Eller? Man får ler botten. Fan, vad ägda. Jag ultar. Gå in, jag kan hoppa in och ulta. Flash in och ulta. Här, ja. Det är där du kör. Kasta om. Bra. Ja, mitt damm ska jag ha. Det var jävligt varmt. Simon. Ja. Fan. Ja, där. Va? Mm. Nej, jag skulle dra, men fan jag dog. Jo, men alltså, recallen är såhär. Gå inte någonstans själv där du såhär inte har någon vision på mig. Mm. Då kan du recalla. Men Emil, ska du komma bort eller? Ja, just det. Det är bra om det går bort nu när vi håller på, när de har tagit halva hoppet på våran. Jo, så är det samma. Det är bra. Rushar du rabbit, han säger det? Nej. Ska vi se här. Köp Leandris 2. Ja, bra. Eller Blasio, det är bra. Nice. Oriana kommer topp. Jag har. Jag har ganska mycket damage. Hon är solo. Okej, okay, vi borde gå. Borde gå i elfrån också. Fast någon där lade jag. Ser man dör inte mitt bara. Kom då! Ja, nu är på väg. Dör inte mitt, you say? Ja, för att du är en rebell. Fuck the police! Ja, de tar ju våran video. Men vad fan, det är ju värt. Oh my god, det var så stängd. När de hoppade in och så fick jag min ulti på det. Nu är jag flashade er i minion. Gud vad folk spawnar in då.
Alltså får hon ut den där i sista sekunden, det är röta, så jag sjunger. Men jag får den där i alla fall, nice, det går värt. Jacob, chase Reno. Flasha, ta. Flasha, ta. Nej, du skulle flasha för att stunna henne, snälla. Bra, nu är hon stunnad, bra. Det var bra att ta henne. Nice. Stopp, stopp, stopp. Alltså jag tror nästan vi kan vinna det här ändå. Det nej, det kan vi inte. Jo, alltså de är inte bra. Alltså, vi kan inte vinna det här. Hashtag inget självförtroende. Ja, du, jag har förtroende i mig, men det är vissa. Det är jag som är dålig, jag vet. Det var inte nödvändigtvis det jag, nödvändigtvis det jag sa. Nej, men det är det allting kopplas fick, till. Jag är grym, det är bara det jag ville. Ego boost. Ja, men precis. Alltså jag är så jävla fucking värdelös. Det är bra, du har börjat lära dig bygga rätt items, bygga billigt, men det är bra Simon. Så ett tips är att du kan börja köpa health pots. Då, när du blir lite låg så kan du använda dem som du regenerar. Ett bra amount med är att köpa lite 2-3 stycken health pots. Så. Jag har ganska mycket damage. Emil har varit relativt. Wait for it. There we go. Jag har inte sett. Oh, nice. Nice. Emil har realized. Hello. Nu slår dina så här abilities. Ja, ja. Hur fan kan du ha så mycket pengar? Jag vet inte. Jag hade lite mer pengar än Jacob. Jag hade fan inte ens Emil har ju ett helt item liksom. Jag hade grejer, så sålde jag lite grejer. Sen så köpte jag. Då borde du ha ännu mindre pengar. Ja, precis. Men jag har sprungit här och mördat minions som i något helvete. Ta Lulu. Bra Simon. Oh. Kan du dö någon gång i kärringjäveln? Och så... Och en jävla... KS. Nej, vänta. Det är ju inhippen. Är du kepp i roten eller vad fan? Är du kepp i roten? Det var fint. Är du kepp i roten? Recalla sig om. Ja, det gör det. Det är en grej, alla brukade säga det. Spring. Upp mot mig. Eller? Det var hennes spelskit. Nej! Aj! Men alltså hon har ju flash hela tiden. Herregud, vilket jävla dåligt jävla spackigt CP-lag hon har. Förlåt. Bara lite. I have a small amount of mad in. Ja, för sig hittar vi fortfarande helt hamnen. Nice. X. Ja, fan vad gött. Det där tillfredsställer fan min in. Nu har vi lite mer ability power. Och jag har 13-37 i HP. Oily. I never realized. Nej, vi mördar den här jäveln. Ja. Jag gillar hur bra det låter. Och jag är bara level 8, vad är det här? He did so. Vi kommer gå. Åh, Lin! Nej just det, jag slår. Ska vi ta henne bort eller? Jag kommer. Nu är Nils här. Okej. Det är inte bra. Simon. Ja, det här var inte bra för min image. Gå in. Nu är du jätte såhär. Jag är jätteslakt. Åh oh, nej, de kommer till base och mördar oss och jag vill dö i cancer. Va? Vad händer? Jag vet inte. Man gjorde skitmycket damage. Surrender. Ska vi ge upp? Nej. Vem fan votar på surrender? Svär, det spelar fan ingen roll hur många dödar, det finns alltid någon mer som lagar fiber. Fast hur bort ni kunde förlora, ni är inte ens dåliga. Det är ju jag med på Emil. Och du gärna kom bort sin låren. Jag går på det. Jag
Ja men Lin. Oj då. Oj. Oj då. Oj, oj, oj. Hjälp mig mamma. Jag tror inte din morsa kan spela LOL. Ja, ja, det tror jag också faktiskt. Det finns ingen typ item som har typ revive, typ Phoenix Feather eller någonting sånt. Jo, Guardian Angel. Det är dock extremt dåligt på den där champen som du kör just nu. Men du kan köpa... Jag tänkte bara det fanns någon cool grej. Alltså, jag har ju uppenbarligen inte varit uteslutande hittills. Alla har gjort de itemsarna nu så är det väl lite. Men nej. Ja, jo, men gör det. Alltså så här, Guardian Angel har en 5 minuters cooldown så det kommer ju reducera typ en tiondel av hans deaths men... Ja, ja precis. Jag vill ha death, jag kommer att se det. Jag tänkte bara om det fanns någonting hey, typ sånt. Hey, help me, help my god. Jag är alldeles för underleveled. Jag blockar det. Backa, jag simmar bara. Jo, normalt. Always to you. Du kan använda abilities på min. Ja, jag ska bara gå och heala. Jag laggar ganska här. Köp boots. Köp några boots. Du behöver inte uppgradera, men bara köpa laddy boots. Ja, om någon sekund kan jag uppgradera. We need you for help, bro. Det är ultim 30, så. Jag måste deffa. Simon, du kan inte deffa. Ja, vi ska inte bli uppe. Jag har så mycket minnen. Oh wow. Jag har så förlorat den här matchen. Alltså, var är coolnaden på civil splash? Jag svär, hur flashar jag varje gång jag går nära en? Nice, ge henne penta. Nej, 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 nej. Jag vill ju bait in henne i bastun. Fan, den där var mig. Nej, det är fan penta, det är fan penta för dig! Det är penta för dig! Okej, det är okej. Nej, det var inte nära, det var typ nära. Nej, det var inte. Det var det inte. Det var ganska låga. Nej, det var inte nära. Du hade fan inget nära. Sorry. Okej, men det kanske är bättre att Simon går support. Det är asjobbigt när man Ja, faktiskt. Och stå inte uppe vid deras turret vid level 1 och ge dem en gratis kill i början, för det försvårar våra chanser ganska mycket. Men det är lugnt, man lär sig efter varje game och jag ser dina framsteg. Men alltså, det här gamet ångrar vi Svante för att han stayed... Nej, jag flamade skitmycket. Men han var han var ändå bäst. Du var asduktig, alltså du flamade inte dugg. Du var topplock. Jo, jag skrek fan, jag bara, vad fan mitt lag har firat med. Det må du ha gjort, men du var fan bättre alltså, än hälften av världen. Lull och kol, monstern och flyger. Va? Va? Nej, men Jakob ska inte alls det. Men jo, jag lägger sönder och jag... Nej, men jag ska inte lägga sönder, kom nu. Kom, nej, don't leave us. No. Jag får lämna för. Vi får in bara Samuel istället. Jävla boring, det är bara... Ah! Next level! Yes. Legenden, han kommer nog inte vilja spela med mig, men jag menar... Vi bjuder INTE in Adam! Han är värdelös. Här kör jag inte ens lunch, va? Vi kan starta. Det är som ska starta. Kommer next level. NEXT LEVEL! Jag är inne då. Isak Svenne. Isak Svenne joinar dig. Porr! Ja, det är jag helt ärlig, Simon låter fan lite som Isak Svenne om jag spelat där. Men fan är Isak Svenne? Ska Isak Svenne göra Discord? Jag säger att jag har hört den där rösten någonstans och den är så jävla cancer. Nej men öj, förlåt då! Jag gillade Isak eller? Åh, topp nej, vad fan är det här för något? Okej, nu går Elin och Simon. Emil och Simon går bort nu. Ja, Simon, ja. Du ska köra en...
support en karaktär, en support karaktär. Eller du får köra vem du vill. Ja, kör. Oh, jag är Airy Main. Käft. Jag är... Okay. Jag vill dö. Kolla, ta Q level 1 istället för W så kan du så här poka dem. Men alltså Svante, var inte han där Carl 21 inte fick någon som var jätteljus där? Nej, jag vet inte. Ja, just det, han var ju typ 10. Vänta, vänta. Har du flashen typ? Eller har du bara den där på samlingsspelet alltså? Vilka samlingsspel tar du? Vad menar du? Jag har... Eller typ den som är exhaust. Ja, de två har ju som infantus nu. Jag har heal också. Ja, nice. Ta heal och bearer. För heal så healar du. Ja. Jag tror också heal. Men heala mig när jag är låg. Eller... Ja. Och sen bearer kan du bearer. Ja. Ja. Men exhaust förstår jag inte på. I kommer han in i Discorden? I sig så här. Jag tror typ full talent i. Mer attack damage för helvete. Okej, okay, Emil, du måste köra en AP. Nej, inte igen. Alltså jag är Airy. Jag får Jason fucking. Du vill, annars ska du picka något AP åt mig. Tjena. Nej, det är inte draft. Ta Timo. Är Isaks vänner? Ja, fan. Är det Is... Kör Timo. Ja, Emil, kör Timo. Kör Timo. Är det Isaks vänner in the house? Yeah, buddy. Yeah. Nej, fy fan. Nej, overload av cancerröst. Nej. Nej. Det är fan asrika ju. Det är fan... Nej. Va? Är vi? Va? Det är såhär, hej, jag heter Simon, säg så. Hej, jag heter Simon. Och så Isak säger hej, jag heter Isak. Hej, jag heter Isak. Så det är helt jävla mörk. Va? Va? Jag... Fin bakgrundsbild du har. Va? Jag blir mobbad nu, vad är det som händer? Vart? Alltså, gå in på streamen som vi länkar i disk. Bakgrundsbild vart då? Vi har redan länkar. Bakgrundsbild vart? Nej, Simons... Vad är det? Simons spel här? Eller? Ja, det är jag. Det är min. Men vad är det som klickar på? Det är... Vad? Vad händer nu? Är det ej där? Men vad är det vad jag ska klicka på? Han vill att du ska kolla på min stream, apparently. Okej, okay, hur vart kollar jag på din stream? På YouTube! Jaha, så det var den där? Ja! Jag är typ drogpåverkad eller något. Nu hör jag Patrik jävligt doft, bara typ asglad, bara woo! Vad fan skulle du bilda, Nilsson? Vad fan var det Nilsson sa att jag skulle ta? Frostfang. Vad fan är Frostfang? Men det är ett icon som jag fick. Ja, men vad skulle jag ta för ability? Nej, Q. Ja, men det tar jag typ alltid. Vem tänker Frida först? Ska jag ta Frostfang? Ja. Är den bra? Alltså Emil, poängen med att du skulle picka Timo är att du skulle få AP damage. Då tar vi den där. Så kör du AD-team. Va? Nej, jag kommer köra only. Ja, men det är ju fortfarande... Alltså, köra full AP bara så du måste picka magic. Precis. Då lirar jag... Då lirar jag... Nilsson, skulle inte du dra botlane? Jo, vi är botlane. Det är lugnt, jag är AP. Jag bygger när jag kör 2... Är inte det där toplane? Jag är här, jag är Simon. Jaha, okej. Okay. Vad fan har du ett jävla rifle för? Jag skriver på 17 spänn. Vad gör du för något? Sitter och typ fäpar med din rifle? Okej. Oh my god. Fina grejer, fortsätt så. Jag måste cosplaya Airy någon gång. Men visa hur edgy du är, visa hur edgy du är. Vem är edgy? Nej, jag ska inte gå död. Bra, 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 backa. Hjälp, om man går bort ner i djungeln snart här så kommer jag hjälpa, men nu är det för sent. Jag ska stå här inne. Vad är det? Jag rör inte mina känslor, men vänta tills jag kommer så inte jag missar.
XP. Ja, ah, nu kan du börja attackera. Nice. Och du är support, så du ska inte ta så mycket far. Är Ari typ tanky eller supporting? Nej, hon är typ mage. Hon är squishy as fuck och hon är midlane. Hon är kawaii as fuck. Det gillar hur Simon spelar Ari, för alla sätt som man inte ska spela Ari. Vadå? Men det är bra. Säger alla att man inte ska spela Ari, eller vadå? Nej, alltså jag gillar att du spelar Ari på alla sätt som man inte brukar spela Ari. Ja. Alltså typ tank, support. Oh nice, du typ, vänta, vi vinner typ fake. Det var allt jag. Tack Isak. Inga problem. Hade du så dålig, Isak gjorde allting där. Jag är värdelös på det här, jag har så rätt. Moralisk support. Jag vet på sånt. Isak, Isak dödar mig. Bra, nice. Sade du? Du är den som dödar mig. Nej, jag är den som booster upp den inner moralen. Jag dödar den inner moralen. Jag tar recaller här. Nice, vi kollar. Och så köper du... Det är bra Simon, du kör en aggressive place, I approve. Vad skulle jag köpa? Fairy's charm, eller vad? Va? Vad skulle jag köpa? Jag tror Echo B, ja. Vad skulle... Ability power. Ja, ability power, såna grejer, ja. Man tar... Ability power. Tar vi Doran's ring, för tillfället. Ja, yeah. Det är bra. Det är egentligen ett svart rider, men det är ju... Gibsa F. 15 ability power, 60 HP. Det funkar väl. Och sen får man lite mana regen också på det hela. Nice. Vänta, har de en Echo med Frostfang? Jaja, det är på plats. Lise kommer topp, Lise kommer topp. Nej, jag hittar... Grälu kanske också kommer topp. Nice. Nej, han gick med bättre. Åh nej, så då. Nej, helvete. Oh my god, jag dog av... Oh my god. Det gjorde physics resistance. Ah, vad fan är så kastar ut fjädrar på mig? Yeah, hon där. Akta dig, ut i busken, mot mig. Åh nej, det här är ju inte bra. Why are you doing this? Ow. Okay, don't mind, but I couldn't even get it. Alright, let's see something. Ska se här. Den där kan vara bra att ha. Eller? Tar... Nice, vänta, fortsätt. Den tar vi. Så. Jag känner mig riktigt dålig just nu. Varför har jag svårt att forma? What the fuck? Jag känner mig sof. Sof. Allt vi har känner mig så off. Smooth. Okej, vår klubb ska heta soft. S-O-O-F. Då har vi Q. Och sen, wait a sec. Alltså den här Q:en är så jävla OP. Du, maxa den också. Ta charm när vi fyller sen så du kan snära dem. Eller vad säger charm om den här. Genius move. Genius Pews. Fick du just en jävla sån här call från helikopter? Yes. Vad är Teemo? Är han typ en liten mongolid som har bara nej, jag är skratt galen, vill mörda barn. Ja, det är exakt sådana. Okej. Han är typ en liten råtta, hamster. Han är lite råtta, han är så här typ Harry Potter fast mindre. Ut i busken, mot här, nice. Har du en chopper som kommer och hämtar dig? What the f... Ser du nudes?
Okej, det där var coolt. Imar, definition av swag. Är det värt att bli lugg med Imar? Fundera alltså. Jag har 3 tokens. Ta lite man. Jag kör AP ändå, alltså. Mm, ja, men jag tycker det. Åh oh, nej. Ability power. Nej. Nope. Vad sa du för något, Elin? Galio fick blå. Blå, äh? Kör då för helvete! Kom igen då. Jag har bara dött en gång, men jag är bara level 3 också, så fan. Säger jag bara dött en gång? Ah, okej, okay, fair enough. Jag tänkte så att jag var enda som hade dött, men det är bara någon som har fått den här. Alltså, det är bra för att Simon Olsson. Det är bra för att vara Simon Olsson. That's gonna mean something. Du kan gå in, nice. Backa nu. Du spring, spring. Hila om du behöver det. Hila. Nej, det hade jag. Fan. Jag var typ 1 millisekund ifrån trycket. Nice. Jag blir kill, det är lugnt. Ja. När du får typ 100-200 HP så healar du. Mm. Alltså, om du inte redan har backat så att du... Alltså, kom. Mm. Men va? Han går igenom mina fjädrar bara. Han blir inte stunnad. Nej, den snarare ändå så. Nej. What the fuck? Oh, jag är död. Oh my god. Is that Isak Svenna? Det där var han som har boostat. Jag gjorde allting fel. Jag ultar. Oh my god. Oh shit, det är bra. På Isaks vänner. When you're too overproactive. jag måste köpa en jävla massa böcker. Simon, bygg Morell och Nova. Ja, men jag sitter och ska skaffa Morell och vad nu heter. Men kolla, när du går i lanen, stå inte så aggressivt, stå bara bakom och... Typ chilla lite. Alltså, stå och kör lite safe så att man inte lämnar. Mm. They're mine now. Ah, fitta! Ah, SS-boken också. Okej, okay, ja, men bra igen. Men tack, tack. Den väntar vi. Varsågod. Men jag har ju liksom, jag hade recallat. Lika mycket som någon som tar man känner hur. Ja, jag började streama typ halv, så den är typ, säg, fan, när den? Den är 8:30 ungefär. Lägg en point i din charm, eller har du gjort det? Nej, jag ska. Men gör den här, eller efter, level 7, för level 6 måste du lägga ut. Jag kommer dive under tornet. Nej. Alltså, du vet, han ser det där kommer han nästan genom in. Nu är det så uppenbart att du kommer liksom. Jag behöver hjälp här. Det står ju fortfarande borta. Det är väl min IQ ändå. Ja, alltså Elin, när jag säger att du inte ska göra någonting, kan inte du bara lita på att jag har rätt då? Jo. Det har du ett bra argument i. Det känns som Bulky B från gamla Worms Blast. Jaha, men jag hörde inte det. Varför Q-ade du inte en minion då? Varför gjorde du inte sånt här? Oj, Isaks vänner, vill du gå bort istället? Nä? Vill du gå bort istället? Istället?
Nej, jag gillar inte botten. Svante, du då? Pass. Du kan dock one-shot det till nästa. Ja. No. Nu har jag, vart fan, vart är ability power? Jag har 70. Nice, jag har 80. Vad fan är den där då? Den där är så. Jag har lost chapter. Det är början. Jag måste ha alla tre delar. Jag behöver en amplifying tome och sen, jag behöver två amplifying tome och sen jag ser med en Flendish codex. Och sen måste jag betala extra pengar bara för att kunna göra den andra sista skitsaken. Det tar 5. Fucking galler, jag står här. Spring upp mot dig. Spring dit. Nej, spring. Nej. Nej. De vill, de bara, ah, jag ska mörda den här själv, ensamma jäveln. Jag vet om du vill så vill jag göra det. Men det här är inte övrigt i oss. Ja, vi backar. Wow. Det var lite ledsamt. Fan, det går väl en double. Är jag död? Ja, såklart ska mitt lag inte min lane som vanligt. I'm sorry, bre. Nej, men jag skiter i dig och Emil, men är ni sprängde ju inte alla de här uppe, tror jag, sa klart. Jag skiter i dig och Emil. Andas. Andas in, andas ut. Andas in, andas ut, jag dör av skratt. Så jävla. Ja, bara... ja, ja, okej, fair enough. Är du med nu då, Isak? Nej, jag skiter i det. Han sover, det. Tror jag. Alltså, när han säger att du ska skita i det, då kan du fan i mig lyssna. Jag tänkte att jag skulle göra samma. Det är bara jag, det är bara jag. Han säger. Fan, inte jag skorkar, han vet ingenting, han kan ingenting. Jag är så jävla. Men det var ju bara för att jag inte ville göra om samma misstag igen. Ja, ja, men då får jag inte ta topp då. Gör det, gärna. Gärna för mig. Ja, jag vill bara ta games. Om du går runt där kanske funkar. Jag tror inte jag kommer kunna hjälpa dig där. Jo, det kan jag visa. Nu kan jag göra. Ja, kan jag ju smått gjort bort mig där. Någonstans innan kan du inte. I feel a bit of dead inside. Oj, vänta, är ni? What? Ja, det kan jag få den här formen? Tackar. Ja, ofta han kan synga ut den där. Alltså den där är så jävla... yeah. Det är inte riktigt. Jag är ass close till att få den där, så jag ska vänta lite smått. Ejle Mao. Let's go. Wait for it. Han visste att du var där. Bam. Vad sa du, Elin? 665 spänn kvar. Nice. Mm, tack. Jag är så dålig på det här spelet! Det är lugnt där. Du är inte ensam. Jag har 10! I alla fall. Varför all denna aggressivitet idag? Jag. Har haft några dåliga games? Nej, men jag är overall väldigt arg på mig själv och allt sånt. Svante då? Ja. Jag hatar mig själv för jag har... Nej, det låter konstigt. Säg så. Det går inte in där. Eller? Jo, kanske gör det. Det verkar vara sitt. Har ni någonsin haft en flickvän, men sen så har ni typ sett en annan tjej som... Not according to you, Elin. Det här gäller inte dig.
Men jag ser så mycket. Helvete! Nej, det är bra. Spring upp mot upp här. Jag kommer. Jag trycker upp den flera gånger. Ow. Jävla knappt lossa. What the fuck? Wow, alltså nej. Vad händer? Du måste fyra. Alltså Simon, du måste fatta det här med att när du måste börja fly. Ja men förlåt, mitt tangentbord gick sönder. Ja, jo, men absolut. Det gör mitt också varje gång jag gör det. Men jag bara menar som ett tips. Du kan inte smuta fram. Men så sitter och dör i bakgrunden. Tack Elin. Men jag trodde jag var du ett tag. SP ser ut så jävla mycket. Det är kul. Det är bara, varför går inte min gubbe så jag klickar? Så men tog det tills Echo var död. Det bara, oh yeah right. Jag är inte vid vår pinta grej. Yeah. I'm just gonna look at Sassy Ari. Hey, Elin, vill du dra en speedigång gilt så döda honom? Jag kan aldrig så kämpa mitt liv om du kommer med ett. Jag ultrar fem. Jag är ultrar fem. Jag är lite rädd. Åh oh, jävlar, jag är väldigt rädd. Oh. Är du... Jag är på något sätt rädd du mig i alla fall. Svante på mig där. Simon, du tog min väl, va? Du blev ledsen. jag provar. Låt mig gissa, Elin missade dig. Simon, gå in. Okej, nevermind. Jävlar! Jag hade ingen chans. Ja, det är bra. Här kommer Gary. Nu har vi en Morellonomicon. Ja, han hade inte swishen här, men jag gick 600 bär. Sådär, ja. Svante! Jag vill. Men jag vet att han ska säga detsamma, men han gör inte det. För att han vill dö! Det kommer leasing klockan 9, Svante. Det kommer en självmordsbenägen man och nej, vad fan, det gör det inte alls. Helvete. Ska se här. Så, max levad Q. Nej, precis igen. Jag är så low level. Jag hatar det här. För att jag är wank. Nej. Tänk så här, du gör som en mening. Du var schysst mot fiende laget. Ge mig en chans. Det kan jag inte säga för jag är så jävla dålig på allt. Men motståndarlaget, det är de man fanns. Men det är inte kul om vi bara räcker dem. Det är det visst det, för då ser jag bra ut. Oj oh, jävlar, vilken cool B-animation. Jag fick det här med Rand att du behövde sätta på en tjej. Just det, jag fick en till misstryck för att köpa ihop idag. Jag vann, det är med en, jag skulle få en misstryck. AAAAAAAK! Det kommer en, vänta. Eller, här, vänta. Clean! Galio flashade också. Jag måste ha den. Ja, det var avundsjuk. Det är en extra någonstans. Ni är alldeles säkert, Liam. Jag tänker köra mushroom style och släppa lite kantareller här. Det är champinjoner här, där. Oh, kantareller. De är goda. Speciellt kattis här. Va? Nej, jag käkar inte sånt. Jag käkar inte sånt. Sådana avsnitt. Jag käkar inte svamp. Det är över dig, eller hur? Ja, precis. Tja då. Eller? Senare. Men kom igen, mongospel! Vänta, vad fan ska jag göra? Vänta, jag vill göra den. Jag vill göra... Så här då. Gillar du min damage, Emin? Gillar du min damage? Ja, men speciellt en 12-fallet där på Sleever Jay som är level 14 mot en typ en level 9 licens. Något där. Så går full speciellt. Oj, jävlar.
Det är bra, approve av saker, det gör bara världen bättre. Jag har Morella Nomicon. Sen kort sen. Jag kanske inte borde tanka som jag. Sen försöker jag den och lite grejer. Jag köpte ett turret. Vart det gick? Bara ta ner på andra sidan. Wow! Min Q gick inte upp, jag hade inte mannen. Vänta, va? Han redan upp. Yeah. Så jag legit dödade han. Och så kom han straight från basen. Här kommer jag, kommer. Ni är här. Det är coolt. Jag älskar att vara fel som Jace, det är det roligaste som finns. Ah, jag är stendöd. Man gör jättemycket damage. Ja, Xayah har död döden, det är jättestämt. Nej, hon låter två av dem. Åh nej! Ja, hon har den. Jag får ha en life-seal inte längre. Nej, just det, gör han inte. Ah, okej, du kanske rör rätt växer. Åh, Elin, gå ut. Gå ut. Gå ut. Gå ut. Gå ut. Gå ut. Simon är faktiskt ljusfull. Simon tar den här tåret. Nej, men du lyssnar aldrig på mig och det är fett irriterande. Simon ljusfull, hello, vad händer? Det var första gången jag inte lyssnade ikväll. Det är så mycket positiv energi i det här samtalet. Det är inte jag. För jag är så jävla sämst. Simon, du kommer också vara dragen. Simon. Va? Simon, var dragen. Draken. Nu. Okej. Du säger det innan jag är typ klar. Och sen bara, nej du måste göra det. Och jag bara, va? Fan snackar du gubbe? Nej jag vill inte ha den där. What the fuck, jag bara frös till där i typ 30 sekunder. Can I buy this nebula? Vi kan få en red buffering. Jag har 200 ability power nu. Det är bra ändå. Det där är bra. Jag sitter och ökar på den konstant med nya grejer. Det är bra, det är fint. Jag har Blasting Wand, jag sitter och gör en sån här Leandro's Torment. Det är nice. Behöver först en Haunting Guys, jävla mongo item. Simon, nu kan du gå med. Du kan följ efter Emil bara. Emil är din ADC, så du kan bara hänga på honom liksom och hjälpa honom. Ja. Jag är Timo, jag är lilla råttan som springer runt som ligger. Ja, jag ska komma och köra upp en kniv i röva på. Vi går med Emil. Ja. Kom ihåg att om jag blir låg så kan du heala mig. Ja. Yes. Jag hatar det här till typ wast, fast ändå inte. Nej, det är queer. Jag liksom föredrar wast. Jag är sån här konstant wast player. Vi kan ju ta min tower mitt. Nu går det så bra. Tänk, vänta, ut igen. Okej, hon är typ död nästan. Ja, men det var bra försök, Simon. Ja. Vi fick henne nästan. Där du ja. Så, behöver jag grinda lite pengar bara. Echo är död. Tja nerds! Har vi 29 kills mot de har 21? Ja. Yes, och jag har inget. Men du har 4 sister. Jag har 8 deaths. Hon är död i den. Ja, han var han. Elipal, kolla på den här biten. Alltså, fortsätt split pushen nu. Eller men jag fortsätt pushen bara, jag håller på split pushen här. De verkar inte bry sig så mycket. Nej men Toplink Saya, det är väldigt bra som jag. Håller vi på att vinna då? Ja. Ganska hårt. Yes. Jag kommer att hjälpa dig med split pushen här, så kan vi hjälpa. Supporta mig. Jag kommer från mitt. Okej, jag laggar. Jag laggade, vad är det som händer? Jaha, du laggade sig, jag tror inte just... Jag kör nu, okej. Får du bara äska samtidigt?
Nej. Han är ingen annan för det. Han behöver en. Det kommer en eko där också. Nu måste vi backa. Akta. Ulta. Hila. Fan. Jävla barnslakt. Det här är fan brott. Nu har jag Leandros Torment och Moral of Numbercom. Okej. Sådär, nu kan jag röra mig nu? Ja, nu kan jag röra mig. Nu försvann Isaks vänner. Jag kom tillbaka nu. Okej. Jag försvann där i typ en minut. Jaha. Så är det en sekund, men okej. Ja, vi tar den nästa. Ja, den går för dig, Isak. Jag laggar. Fuck. Ah, spins are needed, and yeah. Are you mad, bro? Ingen armor mot det. 18-2 Gs, liksom. Nice. Jag vill se hur mycket min shotlöst jag på söna, som i och för sig. Hon är typ död. Att hon healade, nej hon är rädd. Hon är typ död, hon är seriöst död. Hon är, nej det var hon. Oh crap! Går ens att se vilken level de är? Ja det gör det. Jag är så underleveled. Du är 10. Okej, jag tror mitt internet laser ner lite nu. Aj, helvete. Du såg att du gjorde minus 112 marknad med power. Vänta, vad hände? Vänta, vad? Du hylar det. Ja, det kommer till dig. Ja, det kommer. Du spanar Isaks vänner in här, tja. Rör mina fjädrar. Du är sassy fög. Kolla, våra gubbar passar in så jävla väl. Kolla, jag har fjädrar, du har jävla monster. Jag har hår. Päls. Jag har hår. Kast päls. Ey! Alla har kast Simon här. Vi gillar alltså improvement. Ja, det går bra, det går fram. Han är ändå värdelös. Jag är ändå värdelös. Jag är så jävla skrattig dock. Prova dock, vem är Simon? Det är jag! A.K. Lolman Carl. Herregud. Memories. Most honorable player tjening i mitt rad idag. Igen. Ja, jag tar Calypso igen då. Constant Calypso love. Jag gjorde bara 5-4 kom in i den. Level 6. Ja, man skulle nästan kunna tro att du är mer sustain damage än min burst, men vad vet jag. Jo, men alltså, man skulle nästan kunna tro att jag är dålig, vilket jag är. Simon blev level 6. Men alltså, eller? Kunde ni låta... Vadå? Jag har friend request här. Anna Frensson. Nu la jackan till mig. Varför declinade du? Elin, vad hände? Nej, det var inte jag som declinade. Ja, men vad var det du tänkte säga innan någon accepta? Ja, men jag skulle skriva och den chatten försvann när jag skrev. Okej. Nu lade jackan till mig. Fan, nu så laddar upp nu. Jaha, chaos. Emil, varför du declinade du då? Jag declinade inte, jag är i lobbyn. Ja. Men det stod labellet på. Fast jag är i lobbyn. Alla är i lobbyn. Ja, jo, jag vet att du är i lobbyn, men du declinade inviten. Alltså, jag menar, du declinade pop-upen. Vad som händer? Ja, jag är så förvirrad. I'm so förvirrad. Jag gillar att vi får en match direkt när vi är fem pers. Ja, det är nice. Jag har så jävla setup. Jag har gått på Timon tre games i rad. Ja. Jag har... Ja, men det, han är ditt ansvar, Emil. Ja, precis.
Du går i samma klass som mig, då måste du ta hand om unga även. Annars kan jag ta om Simon, men jag kommer inte lova någonting gott här. Nej. Kommer inte lova någonting gott här. Smaka, fan. Du får gå på klubb, såhär, kvälls på med Simon, för jag tar det. Ja, okej. Ja, Isak och Simon bort. Ja. Det här går bra. Någonting Simon, du kommer upp 0.35. Nej, det är jag. Det... Vi har en Ari. Jag kör kort. Hur håller jag mig själv vid livet? Ja, om jag ska ha... Kör någon som är ganska safe i living face. Om jag ska ha ett skin, då ska jag ha Academy. Nej, fy fan. Sassy Mac. Sass Mac. Ska du köpa skin? Då kostar typ 90 kronor styck. Emil, vem ska du köra? Men jag har inte tid att dö! Va? Jävla grej, fucking spamma mög och skriva. Jag funderar på Braggers, alltså Anders du är en sån här så kör du under sten. Vet du vad vi tar? Jag litar på det. Vem vill du att jag ska köra? Sten. Simon, jag litar på det. Ja. Nej, de kommer inte att ha tillräckligt sen. Du kan köra en... Lysin topp. Ja, det blir Lysin topp. Let's go. Men kör full tank, eller kör din Bruiser. Ja, jag ska köra Bruiser. Cleaver till Tarry. Nej, men jag kör AP. Jag ska köra. Hallå. Nej. Jag ska berätta jag ska köra. Titanic, Bork, full tank. Yes. Eller Svante, får jag berätta en bild här för ett ställe? Ja, Isak. Jag är inte ett fan av dina bildsformat. Jag ger dig chansen. Kör på. Vad sa du för någonting, Nilsson? Vänta, vilken gubbe kör? Ja, du kör det. Ja, jag kör samma grej. Jag ska köra... Thundermonk. Jag ska köra... Det är lite sent att säga det när vi är inne i loading screen. Du behöver inte ha Thunderlords för det. Jag kör AP-build. Du behöver, kolla här. Skaffa klassiska Young Light-mät. Direkt en Static Shiv. Sen bygger du Bork. Sen går du, vet du, vad som helst som är blått. Du bara går vad som helst som är blått. Ja, jag har redan bestämt mig för att det är ett nej på den här. Jag hoppas du förstår. Men, det här är liksom en utmaning för att jag ska köra Mana Boy-J. Ja! Vad fan är det som sitter och slår? Jag stannar med min fitnesspinne på mig. Det är de som sitter och slår sönder sig i hela bägg. Ja, vem är det? Det är jag. Nej, det är inte. Aha, baitet. Det där fick du dem alltså. Och fan vad kul det kommer bli när vi midgankar Ari och båda vi spammar våra mästerskjus. Och så spammar vi den här också. Mm, ja. Såhär, ding och ding. Låt mig joina lite här, jag bara tänker springa förbi mid. Nej. Alltså inte om Ari där, men om Ari inte där, jag vet inte. Ah, shit. Ja, nu är Ari där uppe. Nej, jag har en utmaning där. Gör det, då vill man ju fan inte tanka, då ska man ju typ ställa sig här i busken och bara jag väntar här som en pedofil. Ja, det var när jag kom hem. Gå och hjälp. Va? Jag ska ta support item. Ska jag bli jungler nu också? Nej, du ska hjälpa vår jungler. Du ska lägga en Q och något. Alltså du får tänka på att vår Ari är level 5. Han har kört kanske... Level 6. Jag har kört ett antal. Alltså Simon, ja. Din stora uppgift nu är att inte ta den här rödbuffen. Vad jag som gör? Bara... Nej. När jag säger till att vi drar så drar vi. Okej? Mm. Och nästa gång du begär så ska jag säga ett item du kan bygga. Så du slipper farma. Liten ancient call. Du behöver inte worry för något. Ja. Han är ditt ansvar nu, så du får lära honom. Det är lugnt, han är som min lilla bebis här. Jag ska inte ta den där. Det är min lilla bebis. Alltså du kan skjuta på den nu. Ja, så jag assisterar er. All right, du kan dra nu. Ja. Gå. Se. Good luck, Elin. Tack. Let's go. Jag kommer att köra väldigt konstigt åt dig. Kan du baxa din E först? Min E? Okej. Okay. Din E. Ja, jag har fått höra av Nils att jag ska köra Q, så men jag alltså la jag... Det är dömt. Det är dömt, men din E-charm blir 3 sekunder när den är maxad, om man minns rätt. Det är ganska... 7. Det är fortfarande disgusting. Ah. Så
så i själva verket det här gamet, bara försök att bara hålla vid liv. Du har inte slått minions. I take care of the little ones. Ah, jag sitter. Vänta, har du på auto-attack? Nej. Jävlar, jag studsar. Ja, då kör vi E då. Jag slösar ingen mana helst. Och du behöver inte stå de här små jävlarna, de är dina. Okej. Du behöver bara stå på sidan och typ vänta på att... Ja, du behöver bara vänta på att jag ser att jag behöver det. Använd lite dina bilder. Du behöver bara stå lite så här som jag står nu lite bak och bara vänta på att de går på. Sen när de går på så försöker du använda din E på vad som skjuter på utvågen. Och Q då, men speciellt E. För du kommer ändå inte ha någon damage här i early game. Och jag är lite ledsen, men jag tror inte riktigt att jag är reliable med damage i det här gamet. Oh my god, jag tror jag inte är för early game. Jag är en suger, det är allt. Ah. Shit. Oj, Warwick Flash. Verkligen. Det där är spara mana hellre. Nu har du inget. Mm. Den är så jävla dyrt. Nu kommer hon komma här. Så han där är han blir gangat hela tiden. Men det är ju så, alltså jag skämtar inte. Fan, det är ett stöd. Oh shit, jag laggar. Där fick jag level. Vad är det som spår? Är det Stockholm? Ja, man tycker. Men jag vet att då är det inte, men jag brukar inte vara så här. Mm. En fråga, hur mycket pengar har du? Jag har 403. 403, kan du ge mig chans att be dem för att köpa ett item? Så du kan få lite pengar i det här gamet. Ja, vad ska jag köpa? Sen, Ancient Coin. Så du stavar bara A, C, sen A-N. Ancient Coin. Ja, 2 gold per 10 seconds. Ja, jag har. För nu behöver inte du farma. Vi får pengar. Konstant jävlar. Pengar, ja. Jävlar, vad mycket damage. Ska jag komma och assistera mer? Ja. Ripp mig. Ripp dig. Ripp mig. Ripp, ripp. Och sitter här då. Stå gärna på fienderna när du är så. Ja, jag missar. Mm, vad är det? De kommer gå. Au, au, au. Sälpa, precis. Åh, du också. Jag gick upp mot topp igen. Upp mot topp eller ner mot topp? Ja, med topp. Ja, du bed. Yep. Det hade du nog inte behövt be. Nej, jag gjorde det ändå. Skitsamma. Den ska jag ha. Så. Jag ska köra en... Kommer någon... Vad fan den heter? Här blev det där Monocom. Monocom? Ja. Kan man inte kan namns, men blablabla. Japp. Yep. Every day, bro. Det är verkligen något. Fan vad långt han kan aktivera den. Vi kan kan igen. Woohoo. Oh, cancel en dash. Går in och där ändå. Nej, du behöver inte attackera minusna. Nej. De behöver jag. Fan, jag missar. Jag vet inte vad som händer. Nej.
Cock. My first death. Och så fick jag precis gå upp till mig. Åh, Isak! Liv! Åh, oh, nej, han har ult! Han har ult om inte! Wow, inte ja, nej, men det är lugnt, alltså, du är grym. Jag skämtar bara. Nej, värdelös. Seriöst, jag fattar inte, gick du B eller hur fan turnade du runt det där? Ja, nej, jag vet inte. Han är typ ganska skit han och burst honom. T, jag har ingen ult uppe. Där yeah. Ja. Yeah. Man går ut och spammar den här i linjen så kommer vi jätteglada. Ser de det där? Ja, ja, man ser det. You must wait before using more emotes. Oh. Du får gärna om din E nu på henne om du klickar henne. Om du klickar henne så kanske vi blir glada. Nej, jag är för långt är bort. Är inte Malmö? Helt sjukt! Jax, alltså du är lite fascinerad, jag skojar inte. Hej, fitta! Ah! Alltså, jag pallar inte! Och var är min junglare liksom? Hon har inte varit här en enda gång! Det är helt sjukt! Fan, jag dog. Det här var lite segt. Åh! Åh! Orgasm! 100%. Nej, jag kan inte fly från det här. Jag har cancer. Jag ser det bli bättre och bara försvinna. Nej. Jag nästan också med det hyl. Fan, jag fick nog fan nästan det. Hur mycket liv har ni? Jag har hon hyla sig så hon har blivit precis då. Ja, men ni för toppliv. Jag blev lite rädd. Alltså Arne, hon tänkte exakt samma sak som jag tänkte. Jag tror att Svante blir lite arg. Men det är alltid alla andra som är ganska. Jag vet inte, det är som att han känner sig själv. Fan. Jag charmar det jävla möget. Och sen bara mördar mig med typ AIDS. Yeah. De borde visa dig någon annan grej. Det är riktigt kast. Nej fan, jag är main Ari, because... I don't know. När är mid då? Va? När är mid nu när du ska köra Ari-tips? Ja... Men jag blev indragen, jag bara, jag ska gå bot lane, jag bara, okej, fair enough. Antar för de inte vågar lämna dig ensam med dig. Nej, precis. Men jag har förhoppningar på det, jag tror du skulle lugnt kunna klara av mid. Jag är sådana som tror på människor. Då tror du fel om mig. Nej. Det är så jävla... Det är så jävla grej att det heter att jag är särbegåvad. Och då hade jag någon grej att jag ser ner på mig själv. Bara, jag är sämst. Ja, jag har missat på mitt. Nice. Ser du ner på dig själv eller? Ja, men det är någon sån grej. Att jag ser mig själv som dålig. Jag sa det till att han visste. Det är för mig. Oh my god, ett hopp är det. Jag var ju så close to fleeing och sen bara måltag om mig och bara... De måltag. Ja, det vill jag kasta. Kan man inte köpa typ en typ Molotov. Varför kan man inte vara typ en random typ SWAT-snubbe bara kommer in och skjuter ihjäl alla? Då har jag ingen chans. Well played, Emil.
Här är ult. Nice, nu kan du börja undvika lite. Mm. Now I can piss the fuck off if I need to. Ja, okej, gå. Försäkta bara, stå bakom de här långsidsminnen. Gå den längre fram än dem. Du svänger fram med dem död. Är död som sagt. Jag tror jag ändå är död. Jag tror inte jag, vi dödar henne. Okej, döda! Nej! Helvete så mycket CC de lägger på mig. Ja, du är död. Ja, nej, du borde inte hoppat in. Well, shit. Det där, försök att inte hoppa in på dem. Nej. Håll det på avstånd istället. Nej, men så vi. Men det är särskilt, det är särskilt rätt. Särskilt. Varför de skjuter kissar? Jo, för att jag är sämst. Det är lö. Det är det inte, för jag är sämst. Why are you so chill, dog? Needlessly large rod. Jävla kul namn. Onödigt stor bind. Onödigt stor stav. Hej tjejen! Okej. Han är bara så när han spelar, det verkar inte veta vad han då? 100% att Svante kommer inte komma in, stinker ett minut och så bara Hej, det kommer ett mongo här. Spelar du som Lich King? Sure. Eller vad fan? Draven, hello. Men han ser ut som Lich King, för helvete. Han är så här cool. Min polares Facebook-profil är Lich King. Nej, jag menar, inte Facebook, Steam, herregud. Det är en person som är... Vad är det på? A.K.A. en kyl. Fan, börja med. Vi borde fly. Oh, vad mycket damage som jag gör på det. Ja, du är död. Alltså... Öka mouse sense, herregud. Oh my god, I got. Nu har jag dragit på mouse sense till max. Eller nej, det här är max. Woosh. Min jävla mousens får mig att vilja ta självmord. Om den inte funkar. Kom igen, typ 40 spänn till nu. Just det, Simon heter du va? Ja. Jag ska lära någonting till här. Om det är någon som går dåligt för ett LOL-game. Mm. Skyll alltid på Younglen, om det inte är så där Yasuo lag, så ska man alltid skylla på Yasuo. Det är regeln med, skyll alltid på Yasuo. Vad har jag gjort? Nej, du har inte gjort någonting, det är bara att du kör Yasuo. Jag vet. That's the thing. För det är en 5000 chans att faktiskt är Yasuos fel. Varför? Man kollar via statistik. Varför? Nej, vi Yasuo. Skyll alltid på Younglen, eller skyll alltid på Yasuo. Jag kan, du ska alltid skylla på Younglen, men om du har Yasuo i game, så skyller du på Yasuo. Varför? Today you learn. Oj. Det är bara så det är. Det bara är så där. Det låter så typ. Hur fan fuck. Det låter dumt, men det är LOL. LOL är ganska dumt. Ja. Varför kör vi det här spelet? Det är faktiskt en väldigt bra fråga som vi alla ställer oss. Bra Emil. Ser man så nästa, man bara, ah, nice. Hur går det för dig där inne? Håller på att döda stenar. Det där lät så dumt. Ja. Stenar förtjänar inte leva. Nej. Jag är glad att ni faktiskt typ sitter och skriver så att jag hör vad han säger. Ni är verkligen inte som CS-personer, de bara sitter och spamskriker. Om någon säger något till en, då hör du ingenting för att alla bara spamskriker 24/7. Ingen jävel kan hålla käften.
Game is over, yes, we said no, what's going on? Egentligen bara så, de här är socialt avfyrade så får de köra boll. De vågar inte prata med människor även om de känner dem. Så fort de går in i LoL går de in lite bubbla liksom. Tio. Jag lovar, det är fullt uppstans. Wow! What the fuck? Ja, jag typ blir såhär, jag vill inte gå bort längre. Jag hade ju typ fullt liv, vad fan hände just? Tjoga, Loch Ness Monster kommer ihåg att vad som hände. En tank som har point and click 1000 true damage, very nice. Yes, måste ju bara i late game man har 1000 true damage. Jo, ja. Fan. Oh, jag trodde det var enemy, jag trodde det var enemy just det målade till ult. Fan, jag hade behövt den där. Jag hade behövt så jävla mycket. Jag kommer Yasuo, jag kommer Yasuo. Yasuo, go! Oh, varför är alla här för? Åh oh, nej! Spring! Ja, det är omöjligt med exhaust på sig. Varför kom alla där? Nu måste jag, nu blir jag ledsen. Då tar vi den. Jag har gjort lite såhär T med mina items. Eller en Doran Speed i slot 1, en Doran Speed i slot 3. Mina skor på 2an och mitt Bloodthirst på 6an. Nice. Fin symmetri. Du kan uppdatera din aging. Jag har världens jävla typ ljusa utandning. Jag vill bara påpeka att våra Nario, deras har byggt typ lika mycket. Nej, de har byggt lika mycket. Alltså, Steamon går 07 med 10 form och 3 levlar under. Förlåt då! Och du har lika mycket guld, det var bra. Jag försökte andra heal, men jag såg vägrar lämna här bort. Den där jävla muppen är betydligt bättre än mig. Vilken? Ni. Men vad fan, ni har ju keystones och grejer. Ja, inte. Det har inte jag. Jävla rummen som mest OP. Hej då Yasuo. Hej Yasuo. Hej då. Cakes throw is fed throw and I'm dead throw as well so. 600 damage. An enemy has been slain. Jesus. Det känns som att mina extra har trollat mig hela gamet till vart de landar. One shot då. Shoga så upp på mig. Han gjorde 720 men det är liksom det är 600 år. Det är ganska nice. Det är ganska nice. Så måste jag köra det. Men så här satisfying. Ni gillar ju svamp, det är bara fortfarande. Jag behöver få vara lite trigger för sig själv. Hur känner du en svamp då? Vet du vem Bugge är? Nej. Det är någon svampens vänner, eller tror jag. Bugge. De har samma klannamn. Bugge. Baguette. Ja, exakt. Jag känner honom för att mina bästa vänner går i sån klass som Baguetten, Baguetten, spelade med någon gång, Baguetten. Baguetten. Baguetten fick mig att köra med Svante. Sen har Svante jag kört bil då. Nice. Det är skitkul att köra med Svante för att han gillar inte mina builds. Jag klarar inte av att köra LOL seriöst, så jag körde Fakitug. Rip. Så en av mina favoritbild till exempel på, en av mina favoritbild som faktiskt är legit bra, det är Nana Boy Jace. Vad heter den? Nana Boy Jace. Så man snackar med Nana där? Japp, och grejen är att man får ändå så här, nästan 300 ADs utav gamet. På grund av AD Mana IT. Ja, Mana Mjö. Exakt. Man kör typ Iceborne eller? Vad är bra att... Vad är bra... Fan heter det? Vad är bra ability power vid det här staget av gamet? Har du rubbat om stället? Vadå för någonting?
Every void staff, go for a void staff. Det här är fan riktigt. Åh nej. Vi kan ju nästan dock. Ja, jag tankar för Lichbane. Lichbane är typ void staff för mer skit. Wow. Void staff är bättre för magic penetration. Ja. Lichbane är bra om man gör en basic attack efter. Men det blir oftast att jag gör det för det här. Jag tror någon är sur. Spring. Spring. Spring, ulta iväg. Kua mot den. Skicka Q någonstans bara. Ja, du då. Kuk. Vad är det för jävla Airy som man spelar? Ja, hon har det här istället. Inte du, det är hon. Eivon har sick off-play. Bara för att de spelar Airy så är det hon. Gud! Jag trodde hon flash. Holy shit. Ja, hon flashade Hawkwood därifrån mig. Fan. Go, drake. Ja, oh, kolla! Elin, du har ju lärt dig att du ska bli drake. Fan vad vi hatar på folk. Eller ni hatar på folk, menar jag. Ja, nej, jag hatar inte på någon. Det är bara att jag kom före gamet, jag försökte få en drake. Elin, bli drake. Bli drake. Fel. Bli drake. Bli drake. Om jag säger såhär, jag gick runt så i en timme och sa till henne blir en drake sist som körde sig vad. Ja. Och då blev hon arg. Hitbox lullemo. Nilssons hitbox is a... kom igen då! Man får ju smått agro och damp på det här. Spela CS där. Va? Någon som spelar CS bakgrund. Det är inte jag. Inte nu. Jag tror min brorsa gör det kanske. Han sitter väl uppe och nerdgamer just nu. Jävlar! Yeah. Det där var... äckligt. Bekvämt. Gud! Fan vad slakt ni har då. An enemy has been slain, an enemy has been slain, an enemy has been slain. Jag bara jävlar. Det var fan många deaths från båda lagen. Hmm.
Jaha. Det är lugnt, vår midledare har nästan lika många devs som mig. Det är fan stolt. Då känner de inte lika dålig mer. Så. What? Jag dog inom 3 sekunder, vad är det här? Han är nästan en pentakill i mögot. Alla vi dog! Ja. Hur länge har jag suttit med lite mjuta? Hur länge som helst. Aslänge. Jalla hockey. Vad fan är det, en hockeyspelare? Ja. Bra skin, va? Ja, fan är det där. Kan jag döda vår? Kan jag döda mig själv? Ja, det kan du vara en kvinna. Jag är en enda estetaren här. Låt bli mitt enda yrke att ha självmord. Vad går du för estet? Jag är estet. Går du estet? Vad går för inriktning på estet? Jag hade... Alltså estet låter ju kul, men... Nah, jag vill ha ett jobb också. Nej, alltså jag jobbar ju... Jag jobbar någon av er just nu. Nej, men jag vill skaffa ett jobb. Ja, men här är grejen. Jag går i skolan och jag jobbar just nu med fotboll. Och lite fel. Ja, no shit. Nu går ju sånt. Va? Vad är det där för Ari? Jag vill gärna ha den där red buffen. Vi tar Jax, kom. Jag har red buffen. Men red buff är fan. Jag får en Jax red buff, jag får pinna. Okej, det där är Ari har asmycket ability power. Hur har den där Ari body? Oh my god. Level spel också. De har haft tur och grej. Nej, vad händer nu? Holy moly, det är där. Nej! Vad händer nu? Vadå? Det... League of Legends kraschar. Ja, bugsplattar det där. Va? Bugsplattar det där. Nej, det bara frös. Och sen kom det ut någon jävla ljud. Och sen dampar du på mig. Alla kommer till Isak, alla kommer. Ja. Åh, kuki. Helvete, det kraschar. Vänta, jag kommer in. De kommer hit. Ja, visst. Oh. Oh, holy shit, jag sparkar en chunk att i holy shit, vilken damage. Ja, rip draken. Rip blindmunk. Men kom igen då, lol, ladda, mongo. Reconnect, så, tack. Herregud, man skulle nästan dra upp laptopen bara för att köra Fallout samtidigt. Vad? Losing. Vi loser verkligen. No, you don't say. Ah, lossing. Lossing, det var fint. Jag tror att stava. Den har faktiskt inte hört förut, lossing. Var tog Elin vägen? Hon drog för ett länge sedan. Jaha, okej. Okay. Lämna hon hela matchen eller? Nej. Jag lämnar samtalet där. Det var därför jag sa hejdå. Jaha. Åh, fan vad sad.
bara för tilt. Why you leave, bro? Kan hon bara typ stå stilla istället för att ha så jävla mycket skit? Hon blev så rädd. Åh, jävlar vad mycket damage jag tog! Jävlar vad fint hon! Hur har hon så mycket liv? Jag vet inte. Och varför har jag så lite liv? Nu får jag bara level 11. Ja. Nu är jag level 12. Jajamän. Han bara, jag får inte låna mig. Jag bara, spain. Du borde akta det. Wow! Jag blev ägd. Emil kom nu så knullar vi den fucking kärn. Kom så knullar vi den här fucking kärn. Elis kan ner alltså. Ja, showet kommer från där. Ja, det simmer. Nice. Ulta. Ah, inte range. Ta Jax. Nej. Wow, 1000 damage. Men det är stabilt, den är 20 för att gömma. Ja, vilket damage deras lag har ändå. An ally has been slain, how tempting. Jag gjorde i alla fall en comeback från... Du kan döda det. Okej, han är ult. Problemet är, han har damage utan ult. Han har form med. Jag flyr. Kul att fly utan att jag ska gå dit. Så han går i topp eller bort? Jag tar nog upp. Han måste begå seppuku nu. Dö! Nej, inga självmord här. Nej, vad fan gör du? Det här är fan Arus far. Vad gör du? Hej. Men alltså majestätisk, skulle du bara ta. Du får ta resten. Vad fan? Finns ju där uppe, varsågod. De som sitter och flamat mig hela game. Vem har flamat Elin nu då? Vem är det som har flamat Elin? Ingen aning. Oj, de tog ett. Vi ska ju inte fighta dem. No fighting. Vänta, jag sa att vi tog in nu. Jack, ta det. Så du har liksom såhär, du är inte bäst i packet. Alltså vi har 4 snåp om jag hänger och sitter. Bygg stone, bygg stone. Jag ska köra stone plate. Då kommer jag i och för sig, då wastear jag ju det 300 AD som jag har. Vilket jag kanske egentligen borde använda. Alltså du kan göra det i kombo. Visst har du dödat choget? Oh shit. Det ser ju ut som att. Men alltså jag kan inte komma över väggen! Permanent CC, no. Jag stod, jag är fan här. Varför kan jag göra saker? Vad tar jag i stunnad? Han stunnar med hennes stund. Oj, jag blev fan också den. Ja, jag är hon inte där samtalet ens. Oh, what? What? Wow! Vad var det där? Äntligen ska jag göra halva HP till dig. What the fuck? What? Var det någon som såg den där bussen där på Shibanan? Japp. Ja, jag sitter här och ler. Oh, sick dodge. Har du ändå död? Eller? Nej, det är inte. Oj, han kunde lätt att döda till man bara inte alls utryckte.
nej, inte morgon. Vänta. Du får med mig, kom igen, leda. Simon, fly, Simon, fly! Simon, fly! Fly till snart, bara fly! Fly till snart, bara fly! Oh my god, Simon, hjälp mig! Jag kör honom, försök köra honom. Men jag kan inte. Nej, du skulle inte wasta din tornado. Men jag tror du borde hjälpa dig. Och detta stala så kommer jag och kickar honom. Jag kommer och kickar honom. Okej, du kan. Nej, vänta, var försiktig. Han kan ha ge upp. Han kan ha ge upp. Du har ulta. Ah, nice. Nu har du bitar. Alltså, oh, god. Holy shit, Barry. Det här var ett av de längsta gamen. Ja, så är det en lulma. Hey now, you're a Keemstar. Let's stay in it. Jag ult igen. Level up. Jag fan också ult igen. Jag ult på 10. Jag är halvvägs i 16, jag levelar för en millisekund sen. Nice. Jag vet hur jag har varit bra. Jag vill inte 10 minuter. Jeez. Lol. Kanske man ska extenda min connection med musladden. Nej, så död. Nej, jag har ingen. 14 sekunder. Jag ulti igen. Alltså jag känner så typ 1 minut. Vi går och pushar bort med Simon. Simon, we're on our way. Jag väntar på minions. Led vägen mot victory. Ja! Det här är vä... Det här är verkligen inte CSGO team. Ni vet inte hur jävla hat CSGO är mot noobs. Ni är liksom noobs. Ja, vi måste vara snäll mot han nooben. Aj. Du slogs med hed. Men vadå? Du slogs med hed. Han ser ut som fucking... Nej, det är lite Tavis. Du behöver Tavis. Kan jag få red buff eller? Han ser ut som Diablo. Jag behöver snor. Honor, please. Yes, I will. Okej, vi borde typ gå längst. De var egentligen mycket bättre late game team för Vayne, Shoka, Jax, men... Jo, jag vet, men... Fast de är nu. Jag tänker vi går och tar bär. Ja, men jag måste ta Rafa först för den. Men det är snabbt. Jalla Shogaf. Ni vill inte veta hur lökigt är det. Hur lökigt är det i ditt rum, eller vad sa du? Där ja, det där var jag vill se. Alltså den här matchen har pågått i 40 minuter. Ja. Det här är fucking löjligt. Jag kör Gamesmode. Oh yeah, right. Jag har ju såhär uppdraget, jag ska få en hel rad över... Hel rad 5. Och jag behöver bara fixa över 5 gubbarna. Vad är vems problem? Jag tror jag kan sova. Alltså alla vi som gör mycket nice. Ja, jag kan ju till och med sova. Åh nej! Det kom en... Fly kärring! Jag är rädd. För 2 minuter så bär de på 3 personer. 10 sekunder. Emil, kom topp.
Har jag någon jävla OP passiv nu eller vad är det här? Varför har jag någon lila skit runt mig? Det är Baron. Hand of Baron, granted by slaying Baron Nashor. Det är buffen lila. Det är stora lila jävla tentakel monstret. Mhm. I know what you like. Du gjorde, vet exakt... Så kan ju bara gå illa nu om alla kommer. Oj, kommer. Jag var lite för rädd för sås där. Aj. Varför är bara jag inte maxlevlad? Ja, oh, ni är fan döda. Whipbaron då. Alltså det här var ett closest fuck game. Vad har han för skit då? Han har den och den. Det är då wow. Oj, Elin har damage och Jax, vad händer då? Kom igen, Isak. Ja, nice. Varför tar jag så mycket damage efter att ha dött? Kom igen, Isak. Ja, jävlar, jag blev bara snabbt. Man får det på dörr. De är döda. Jag såg inte heller om Ignite eller något, jag bara höll på att dö. Det känns som typ AIDS, man bara vet inte varför men det händer. Jag har så jävla mycket stack, så den här bilstack känns så jävla mycket. Ett crit där är såhär 1600. Desto fler stacks jag har, desto mer damage får jag. Är det så? Ja. Till exempel, nu är mina Q extra 432 bonus fiskars liksom. Det är därför Draven är en så himla hypercarry och avancerad att köra. Om du kan köra med yxor så är det värdelös. Kan du göra det en gång till? Tack så mycket. Han är ju liten. What? Oh yeah. Backa. Ja, awesome. Free, run. Hjälp. Skulle kunna om de går mot alla. Ja, det kan de inte, så kommer jag inte så smart. Nej, exakt. Det är dock skillnaden. Ah, hon har rage. Ja, men vi fick bort den. Var det Simon som tog den, eller vem var det som tog den? Minions och Simon. Vadå? Vadå för något? Jag sa att Simon är vår ledare. Told you guys. Jag har inte gjort ett skit. Kan ända. Jag har inte gjort ett skit. Simon måste skjuta upp the defense of a lifetime. Defense of a life. Allt upp till Simon nu. Allt är upp till dig, Simon. Jaha, okej, okay, rip. Okej, okay, Jax inte för turret, never mind. Tom bara drar. Du behöver inte försvara för honom. Upp till väg. Ja, du då. Wow! Det är bara fem. Det här var den snabbaste wreck jag någonsin sett. Jag hoppas Jax stannar. Vad för jävla overpowered character. Jax lite min. Ja, det är mer bara att du är min assass. Du blir one shot av allt. Jesus fuck. Du gör också damage. Nej, vi går mot Elder Dragon, mot par Elder Dragon. Ska jag ulta? Här har vi Jax. Ulta Jax. Nej, okej. Okay. Hoppa in igen och ulta så kan jag hoppa in.
Fuck, han fick elder. Jag vill döda honom, fuck. Ajax, Guardian Angel, va? Nej, bra. Pusha bort, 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 alla bort, alla bort. Oh. Okay. Flashade tror jag, nej. Ja, gjorde han. Han flashade. Nu får jag en... Simon, ta minions mitt där. Minions, gå och ta minions. Åh, nej. Emil måste behöva bli... Ja, jag känner att... Ja, du levde fortfarande, vänta, va? Ja, du hade gear. Ja, jag tänkte också på att vända hur fan det är. Ingen förstod. Simon, gå och ta minions och topplane. Eller ta dem midlane först. Hur var det här? Topplane, Simon. R is going to carry the ship. What the fuck ska jag bygga? Det är svårt att se vad man ska bygga. Jag skulle köpa DA istället. Ja, men jag känner också att DA är onödigt. Alla dör ju samtidigt. Men jag får bak efter. Hur turnar man in ett quest? Man turnar inte in quest. Men det där var mycket. Riot speed till det. Jag har en jävla quest en upgrade till när man bla bla bla. Jaha. Har ingen i våran lag nu. Okej, nu måste vi spela safe. Hur långt har det till, hur länge är downtime på Elder Dragon? 8 minuter, 10 minuter, 10. 10, så de har haft Elder i 2 minuter, då borde de ha slut snart va? Ja, den det är 3 minuter. Nej, de är topp, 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 topp. Tjoget är bort en syna. Han har bara 10 stack till. Fan, Jack vart sparkade. Fan, vad fokuserar han är alltså. Det är skyddsörande. Och jag så blir jätteknullad. Jag blir också jätteknullad. Jag ser det här så mycket. Både Jack och Ari. Han är lite bra. Ja, han är bra, nice. Nej, jag sa, ja, det är Ace, det är Pissmög. Jag hinner inte respawna innan vi har förlorat. Kolla mina items, vi har faktiskt vunnit där. Items, det är därför vi vann. Jag ska dra en ny stream, så... Ska du dra? Tjena, tjena! Ja, ska ni dra? Ska du inte dra? Ja, men då blir det 3 timmars stream. Det blev lite sent också, men det här är bra. Så att, då avslutar man denna streamen för dagen, så... See ya guys later. Denna streamen blir en montage. Ja, vi ses. Hej. Hey.